victory in the arena, loud and clear, for the ladies' eyes to see. Our souls we give without fear. Come and join the great song fight, where heroes rise and fall, sword on sword in this night. In the Albion, Colosseum's fall. Vi är live för ett nytt Starship-test. Välkomna till streamen. Jag har en god känsla för idag alltså. Jag tror inte att vi når omloppsbana. Boom! Tanken klar. Ja, vi sitter här in the mercy of the launch director. Där ser vi ett landningsställe så de kommer fällas ut. Kolla, nu har solen kommit fram. Helvete vad besviken jag blir. Då kan vi lika gärna stöka över space program. Det är roligt. Okej. Oh my god! Vad är det? Kolla den här bilden! Oh my, let's go! Gick en motor sönder? Är det som har hänt? Vad har du missat? Du har missat uppskjutningen! Den tog sig hela vägen upp. Max kill! Det är så snyggt. Se alla trasiga motorer! Håll den så här nu. Kolla vad stabil den är. Åh! Alltså what the fuck! Kolla vad fort den kommer ner nu. Herre jävlar. We have ignition. Vi har fortfarande feed från motorerna. Vet du vad det betyder? Oh my god! Vad händer? Vet du vad det betyder? Clearing the tower was icing on the cake. Ja. Och så stod det fel nummer där. Jag glömde ändra till IFT 5 då. Och det är fel schema också. Så det ska vi nog ta bort. Men hej! Och välkomna till Starship Flight 5. Uppskjutningsvaka. Jävlar alltså. Nu jävlar raise the stakes alltså. Okej, så till att börja med. Uppskjutningen är än så länge 13 oktober. Hur sjukt är det? Så det kanske inte alla fattar hur sjukt det är. Men under typ hela sensommaren och tidiga hösten så har det låtit som att uppskjutningen ska vara någonstans i slutet av november. Och för en vecka sedan så sa SpaceX på Twitter, out of nowhere, att uppskjutningen skulle vara på söndag istället. och liksom jag och hela rymdcommunityn bara, vad fan snackar de om?
det hade myndigheterna, eller framförallt då FAA, hade varit tydliga med att det händer inte. Men på något sätt så måste man kommit överens om någonting som gjorde att de ändå fick flyga redan nu. Så det är skoj. Vi får... julafton kommer tidigare i år alltså. Men sen också det testet som vi kommer se idag. Om de lyfter så har vi en ganska stor chans att få se en av, om inte den sjukaste manövern som någonsin gjorts inom rymdfart. Nämligen att fånga en booster som inte har några landningsställ med uppskjutningsrampens torn. SpaceX pratade om detta för typ 2-3 år sedan, att liksom, men vi ditchar landningsställen på Super Heavy och så kör vi bara att den landar på uppskjutningsrampen igen. Jag trodde att de då menade liksom 3 iterationer fram. Liksom att första Super Heavy-iterationen kommer ha landningsställ och landa som Falcon 9 gör. Och så sen när de känner sig riktigt confident på det, då börjar de med lite så här tester då och då med att landa på uppskjutningsrampen. Och sen då om liksom 10 år kanske vi ser att den landar som standard på uppskjutningsrampen. Men nej, de kör direkt alltså. Jag fattar inte hur de kan vara redo för det här redan. Men det är de. Och vi ska inte bli för hypade just nu, för det räcker att några nummer visar fel lite under uppskjutningen. Typ, till att börja med, om en av de mittersta motorerna skulle gå sönder på uppskjutningen, vilket inte alls är omöjligt. Det har de gjort många gånger tidigare. Då är det bara no-go liksom. Om en av de mittersta motorerna går sönder så kan de inte landa överhuvudtaget. Eller om någonting skulle skada antingen the water deluge system eller tornet på uppskjutningen, så vill de inte liksom orsaka mer skada till tornet på vägen ner. Så det är liksom många saker som behöver gå rätt till här för att vi ens ska få se ett försök. Och om vi får se ett försök till att fånga boostern, så ska mycket till för att det ska lyckas också. Om du landar med landningsställ på en stor plattform så har du ju typ 20 meter åt varje håll marginal. Och om du missbedömer vart du landar liksom, så ja, men det går ändå bra liksom. Och om du missbedömer med farten, ja men landningsställen är ju lite så här bouncy. Så man kan ändå liksom så här, om den faller lite för fort så kan den ändå landa. Men här då istället så har du kanske, om jag förstår systemet rätt, så ser det ut som att de har ungefär 1 eller 1,5 meters marginal åt alla håll. Och om de är utanför den zonen så går allting bara sönder. Då kör de sönder tornet eller något sånt här liksom. Så ungefär 1 meters marginal. Och det är inte alls den här elasticiteten, utan allting är bara metall, så de måste vara väldigt försiktiga med hastigheter. De kan liksom inte komma i 10 km i timmen rakt in i tornet. Då bryter säkert de här handtagen eller chopsticksen som ska fånga skeppet. Om man inte vet vad jag pratar om just nu så kan det vara svårt att förstå. Det skulle typ vara intressant att kolla på en animation av detta. Jag ska se om jag kan hitta det. Typ den här. Så här ser ni tornet då med de 2 handtagen.
Och så kommer boostern ner så här. Ni ser också att den lutar, den flyger liksom lite ner. Typ som en wingsuit-flygare liksom. Den tänder inte alla motorer utan den tänder bara först de 2 inre ringarna. Och sen släcker för att bara ha den innersta ringen av 3 motorer. Ni kan se att det är 3 motorer tända här. Och det är därför jag menar att om en av dem skulle vara trasig, gå sönder på vägen upp, då är det liksom helt kört liksom. Då kan de inte göra någonting åt det. Men så kommer det se ut. Helt jävla knäppt. Helt jävla knäppt. Ja, jag ska egentligen sluta köta. Här har vi en stream som är igång just nu från Everyday Astronaut. Men jag skulle egentligen inte vilja visa detta på min kanal. Så om ni vill se live views från Starbase så kan ni antingen gå och kolla på Everyday Astronaut eller någon av de här. Det finns ganska många att välja på när det är väl live liksom. Så vi har Jessica Kirsch, Lab Padre, Everyday Astronaut, NASA Space Flight, What About It. Det här är nog en annan livestream. Ja, så någon av dem. Och det finns säkert fler som också livestreamar detta. Men eftersom jag inte äger rättigheterna till deras film så tänker jag inte streama dem just nu. Däremot klockan 1:35, om vi kan göra den här lite större, så går SpaceX själva live. Och de är lite mer så här fine med att tredjeparts hobby rymdentusiaster återstreamar deras stream. Så den kommer jag sätta igång och så ser vi på hela livesändningen tills dess. Men fram tills dess, så det är ungefär 25 minuter, så tänker jag att vi bara har lite gött snack och gött häng liksom. Vad vi skulle kunna göra är att spela SpaceX nya spel. Går det att köra i browsern? De har ett booster catching-spel. Men jag vet inte om det är mobile only eller om det går att köra i browsern. Pending regulatory approval. Oh my god. Alltså SpaceX laddningsmeddelandet är pending regulatory approval. Alltså de gör det ju inte lätt för sig. Jag förstår att FAA har varit lite orättvisa mot SpaceX och myndigheterna orättvisa mot Elon Musk i allmänhet. Men alltså när de håller på att så här medvetet kasta skit på FAA, det gör ju inte FAA mer taggade på att hjälpa SpaceX. Blir det någon 100 minuters livestream idag? Jag vet inte. Det beror lite på hur jag känner mig. Det känns lite så här knepigt att ha 2 livestreams på en dag, men det har hänt tidigare. Och jag ska ju hålla en streak uppe, så frågan är om den här streamen räknas in i den streaken eller om jag ska inte göra det. Jag är AFK på LeCaNiVideos just nu. Men titta, så vi gibbar lite Minecraft så länge. Så vi har nu har den här tagit slut, men jag håller på att farma sånt här. Så framförallt crying obsidian, det är det jag egentligen är ute efter här. Men ja, jag har stått i min guldfarm hela natten. Så nu håller jag på att bartera som fan. Nu kommer inte komma upp dit och se, men där står de i alla fall och handlar. Jag borde egentligen kolla hur mycket guld jag har kvar i reservoaret här. Dit här. Så det är fortfarande typ, ja, åtminstone en halvtimmas worth of gold. För den här är ganska långsam liksom. Det är förmodligen en timmas worth of gold. Men ja, jag behöver crying obsidian till den här railroaden.
Ja, jag ska i alla fall stå FK igen. Det här ska vi inte... Ja, jag har industrialiserat länder, vad fan. Det är inte så farligt. Alltså, de är inte så otaggade på att vara slavar, förstår du. De blir ju bra betalda. Jag betalar dem flera guld i timman, liksom. Det är inte slaveri, det var arbete. Industriellt arbete. Okej. Spacebar. Vänta. Launch Starship to orbit. Catch the super heavy booster. Don't run out of fuel. Avoid the aliens. Ja, men vi börjar väl på easy. Och så ser vi hur detta går. Ah! Aha! Okej. Nej. Men jag tror jag high score minus 897. Your flying needs work. Jag tror jag råkade... Det var hot stage för tidigt där, kanske. Så, ja. Då ska vi se. Vad är en alien? Det där var en alien. Stjärnor kan vi dock ha. Aj, fan. Ja, det där... Nej, det där... Ah! Fuck! Nej. Aj, helvete. Okej, nu börjar vi närma... Vi kommer in i atmosfären här. Reentry. Vi har inte gjort en boost backburn ännu. Vi kanske borde... Sådär, va? Ja, easy. Ja, nu... Vi behöver typ en... Nu börjar vi närma oss marken här. Landing burn initiated. Ja. 22 000 gubbar! Fuck yeah! Okej, jag fattar inte riktigt hur man når bättre här i skål. Jag fattar inte riktigt vad det är som gör att den separatar också. Okej, men... Aj. Vi försöker behålla så mycket fuel som möjligt. Vi gör en suicide burn då. Ingen entry burn här, utan nu är det bara landing burnen. Och den ska vara hård som fan. Oh, shit. Okej. Är ni med? Vadå 22 000? Det där har ett mycket bättre run. Vad fan snackar de? Rapid reusability. Next stop. Rapid reusability. Ja, men det är... Har jag nått max-scoren här, eller? Aj fan, det där kanske var lite efter. Ja, men vad fan, jag fick inte en chans att undvika den alienen. Aj, ja, den kunde jag ju kanske undvikit. Fuck. Nej, jävlar vad de är nära och många. Ja, nu snackar vi. Aj, fan. Okej, är ni med? Coming in hot. Nej. Suicide burn. Nej, det var lite dåligt. Jag hovrar lite väl länge. Men... ja, lite high score. Istället för hårklippning hade jag velat se hur du tvättar håret. Nej, nu blir det inga mera hårfasoner här. Kolla, det är Hoppy också! Hoppy med! Alltså, jag uppskattar att SpaceX... de älskar Hoppy lika mycket som community älskar Hoppy. De har scrappat varenda jävla sig. Alltså, egentligen SpaceX har ju haft chansen att bygga upp ett eget
jättemuseum nu. De har haft så många häftiga boosters och skepp att behålla. Typ SN15, SN8. Alla de här har ju bara wipats liksom. Jag tror i alla fall, alltså SN8 är jag inte säker på. Men de har haft så många skepp som de skulle kunna bara ha i sin Rocket Garden. Som de sen har återvunnit. Men Hoppy, deras första lilla jävla Starship. Den har de kvar. Och det är trevligt. Det känns som att de älskar den för mycket för att någonsin scrappa den liksom. Ja, nej, det här spelet, det var inte så mycket content i det liksom. Jag vet inte riktigt. Jag ska se om man kan komma över 23 000. High score. Alltså okej, så där hamnar jag på 14. Vad fan? Aha, det här är... Men kan jag... Hur startar jag om? Åh nej! Guys, we hit the firmament! Ja, fan, de jävla flat earth-teoristerna, de hade rätt hela tiden. Oreo menu fanns ju en grej som heter här. Play. Vänta, vi har ju difficult easy. Det behöver vi inte ha. Medium, hard. Nu jävlar. Åh, det är så mycket folk! Åh jävlar vad fort det faller! Det här, vad är det händer? Okej, det var... det var lite sent. Jag måste gå och skita, men 70 000? Ja, men hallå eller? Fast game over så vi lyckades göra det. Men jävlar vad det gick undan. BRB.
Hallå tillbaka gott folks. Jajamän, nu ska vi se här. Jag tänkte, ska vi göra en liten poll? Jag har sett flera göra det, men jag vet inte om jag kan göra det. Hur fan gör man en poll? Så här, starta en omröstning. Okej, så nej, jag svarar inte på din fråga. Jag har redan svarat på den. Boostern kraschlandar. Alltså, okej, så jag gör en omröstning här där jag frågar hur kommer det gå? Och alternativen är sämre än senast. Och sämre än senast skulle basically betyda att till exempel raketen sprängs upp på vägen upp. Att någonting går snett som gör att flight termination system går av eller att hot stagingen inte funkar. Och vi ser någonting som på flight 3 tror jag det var. Ja, när Boostern exploderade direkt efter separationen. Var det flight 2? Det kan ha varit flight 2 som Boostern separerade direkt efter separationen. Flight 3 nådde Boostern ner till vattnet men föll fort som fan genom vattnet. Den lyckades inte tända motorerna korrekt. Ja, hur som helst. Det är ett alternativ. Ja, det är så här, Boostern har fått väldigt mycket uppmärksamhet för Flight 5 då. Med all rätt, Boosterns roll i Flight 5 är ju det mest spektakulära och intressanta. Men får jag bara påminna, ni som var här och såg Flight 4, jag streamar inte Flight 4, men ni som såg Flight 4, jag vet till exempel att The Best of Sweden har ju sett det till exempel. Och där var det mest intressant, eller när Flight 4, när streamen var klar från Flight 4, så var det jag var mest intresserad av för Flight 5, hur ska de förbättra värmeskölden? För Flight 4 imponerade mig något ofantligt med värmeskölden som tog Starship genom hela atmosfären, men med en hårsfin marginal. Det var liksom vingarna på Starship brann upp liksom. Man såg så här hur det brann igenom vingarna, men delar av vingarna höll kvar och det räckte för att få det att typ landa mjukt i oceanen. Så Boostern är alltid en ära. Lycka till med landningsförsöket. Men Starship, skeppet, jag är nyfiken på det också. Så även om det går åt helvete med Boostern, även om Boostern avbryter landningen, vi säger, vi kommer ner, vi inser att det här går inte, vi landar i Mexikanska Golfen och så, okej, fine. Vad händer vid återinträdet? Om Starship kommer dit, vi får inte glömma att det finns ju en risk att saker går åt helvete. Hot stage har bara provat typ 2-3 gånger. Det har funkat varje gång. Typ. Men det kan ju vara så här oklarheter där också. Så man får inte bli besviken. Sen finns det såklart alternativet att ingenting händer. Vi flyger inte idag. De avbryter när det är 10 minuter kvar. Det har ju hänt många gånger tidigare. Man blir lite bortskämd när det har gått bra flera gånger i rad. Men då är det ju bara att vänta tills imorgon och så flyger de igen typ. Eller sådär. Men just
Okej, de har flyttat fram flygningen till 45. Så vi har ytterligare en kvart på oss här. Men det är lite sådär... även om det går åt helvete för Boostern. Även om Boostern gör en liksom ganska antiklimatisk flygning. Så har vi fortfarande Skeppet som har uppgraderad värmesköld. Och med tanke på hur bra den sketchy värmeskölden funkade så är det väldigt intressant att se hur den uppgraderade värmeskölden funkar. Och så här, alltså det finns mycket att se fram emot om man säger så. Och Boostern har fått mycket, alltså så här, nu när jag gjorde omröstningen, det var ju typ bara Boostern som fick någon kärlek där. Men vi ska inte glömma att även Skeppet erbjuder en mycket intressant grej. Än så länge har vi fått 2 röster, båda på Boostern landar. Så ja, jag tar fram den här liksom. Så ja, trevligt optimistiska är vi i alla fall. Jag hoppas att ni har rätt. Det vore ascoolt. Jag hoppas egentligen på allting annat än sämre än flight 4. Om Boostern avbryter landningen, då är det så här, man pustar ut. Starbase gets to see another day. Liksom så här, tornet darrar nu. Han vet att om en timme så får han en missil, en så här intercontinental ballistic missile bombarderade mot honom liksom. Han är skraj som fan liksom. Men så på sätt och vis så vore det skönt om Boostern avbröt landningen. Men såklart hade det varit ännu roligare om Boostern försökte sig på landningen. Och oavsett hur det går då så är det kul. Och något som jag har typ inte tänkt på så mycket, men som jag fått fatta i efterhand, är att även om Boostern skulle försöka landa och kraschlandar, så är inte det så farligt. För den är nästan helt tömd på bränsle. Och liksom uppskjutningsrampen är ju uppenbarligen byggd för att tåla eld. Den har, alltså vi har ju sett hur det gick med typ flight 1 när liksom Boostern grävde ett hål i marken. Ett djupt jävla hål i marken. Och det har de ju fixat sedan dess med deras nya stålplatta, vattenskyla stålplatta. Så den är liksom fireproof. Och det kommer inte vara några explosioner. Så metan brinner inte på det sättet. Det blir inga så här tryckvågor och sånt. Utan det blir i så fall en eldboll. Och då blir det väldigt varmt och så här att det flyger lite grejer hit och dit. Men jag tror inte att sättet, alltså när man har så mycket metan i ett område. Vi såg ju till exempel på vilket test var det? Det var något så här marktest där det började läcka metan och där small det till riktigt rejält för några år sedan. Men det var nog för att metanen var utspridd, så det var mycket syre mellan metanatomerna eller metanmolekylerna menar jag förstås. Så när metanen är mer så här samlad i en bassäng som är bränsletanken då, så kan den inte riktigt brinna. Allting kan inte brinna på en gång. Det måste liksom blandas in syre. Så jag tror inte att det... Alltså, det är klart att boostern är tung och kan... Alltså om boostern krockar in i en av de här handtagen så kommer handtaget gå sönder. Men det här med att hela tornet skulle välta som jag tänkt typ som ett worst case scenario, det verkar osannolikt. Eller omöjligt mer eller mindre.
Även om Boostern så här landar rakt i tornet så är det snarare Boostern som knycklas ihop och tornet bara står där och tar det liksom. Betong är hårdare än ihålig stål, det är det jag försöker säga. Men ja, 10 minuter kvar tills den här sändningen ska gå igång. Jag kan väl svara på Alexanders fråga då också. Kan du köra någon livestream när du tvättar håret i handfatet? Nej, jag tänker inte göra det. Det känns poänglöst. Och det känns som att det kändes som en jävligt cool final när vi faktiskt körde en livestream på att klippa håret. Jag tänker, vi lämnar det där. Om vi fortsätter med den här jargongen så skulle vi bara sabba det liksom. Det hade inte varit lika... Vi hade tappat lite av den här unika känslan av det, right? Så vi in och kolla vad folk gör på LeCaNi. Piptorv är här i Gonketown och vibar satan. Vad har vi fler för folk? Mongral. I Darkroom. Där ser man. Och de andra två, det är jag och LDN. Och vi är båda här. Ja. Den här vägen har det bara blivit klar också. Det är taket kvar nu typ. Och det är nice. Här har jag börjat sätta de här då. Crying Obsidian. Men det är en jävla lång väg alltså. Nej, det verkar som att alla röstar på Boostern landar. Let's fucking go. Vi kör. Och klockan är 13:37. Dab! Let's go! Let's go! Klockan är 13:37. Jag måste meddela mina kompisar det också. Jag har några kompisar som jag alltid meddelar när klockan är 13:37. Här fortsätter vara igång. Hur snabbt töms de här? Det är ju liksom... Jag har ingen bra uppskattning för det. Det är liksom inte snabbt. Det är väldigt... Ja, det känns som att den är kvar på samma ställe som den var när vi sist kollade. Ja, coolt.
Det är samma video, va? Med en annan uppladdare. Ja. Ja, vi vet ungefär när Starship lyfter. SpaceX kommer börja streamen klockan 1:45 som det ser ut nu. Jag kan reloada den här bara för att dubbelkolla att det fortfarande gäller. Ja, 1:45. Det vill säga om 5 minuter. Och då är det 30 minuter kvar ungefär. Så, ja. Det är alltså om 35 minuter just nu. En annan sak som fixats sen sist är förmodligen bättre Starlink-uppkoppling. Så vi kanske får se liksom en helt oavbruten feed genom hela rymdflygningen också. Det hade varit coolt. Men, fy fan vet ni. Ja, coolt är ordet alltså. För du vet, det sjuka är att hela vägen fram till för en vecka sedan så var det uppenbart nästan att SpaceX tidigast skulle flyga i november. I slutet av november typ. Jag tänkte att men det blir väl december, januari någonting. Och sen för en vecka sedan så skriver SpaceX att de tror att de kan flyga redan nu. Och jag trodde inte på det. Jag trodde att det var bara typ SpaceX som ville säga vi är redo. Kolla, det är myndigheternas fel att vi inte får flyga. För det har Musk sagt flera gånger och säga att Starship är redo, det är bara myndigheternas fel. Och jag tror att detta var SpaceX som hakar på det där liksom. Men sen visar det sig ju att FA har varit med på detta liksom och men vi kör liksom. Så alltså jag vill typ säga till FA för bara 3 veckor sedan, alltså 2-3 veckor sedan så sa FA att det finns ingen chans att SpaceX flyger första veckan i oktober typ, semi-quotat. Det finns ingen chans att de flyger första veckan i oktober. Och nu flyger de andra veckan i oktober. Så jag tror att det var någonting sånt här att The Congress sa till FAA att ni får fan jobba med SpaceX nu liksom. Var bra arbete från FAA som liksom kollat igenom och verkligen rappat på sitt arbete. Jag tror inte att det är 1:45 amerikansk tid. För om vi går in på till exempel NASA Space Flight här. De är lokalt i USA. T-41 minuter har de här då. Så ja, skit i filmen. Det här är inte det här är repriser från gamla flygningar. De säger T-41 minuter och det är live liksom. Så det på något sätt så anpassar Twitter detta till svensk tid. Sen kan jag ju tycka att PM, ingen svensk vill se AM och PM i sina klockslag liksom. Så på något sätt så blir det ju fel översatt här. De skriver med amerikanskt format men med svensk tid. Så jag förstår förvirringen där liksom. Jag var också så här osäker när jag först såg detta. Bara wait, är detta amerikansk eller svensk tid? Men nej, det är svensk tid. Nu är det ju 1 minut kvar tills SpaceX ska gå live. Men de kan gott vara 5 minuter sen också. Och vi kan prova att reloada den här igen för att se att den inte ändrats. Nej, de menar fortfarande att de kommer vara live
om 1 minut. Kul! Ja, det är bara att vänta och se. Har den här som YouTube att den startar automatiskt eller måste jag reloada den här för att den ska gå igång? Jag har funderat lite på, nu när man kan ladda upp långa videor på Twitter. Om man köper Twitter Premium eller vad det heter. Twitter Blue eller vad fan, X plus, whatever. Är det så att man kan ladda upp så här, halvt copyrightat content, typ min refinement av Sagan av de bannlysta och så här. Det hade varit ganska coolt om man kunde, för YouTube är ju så här, de har ju ett automatiskt system som kollar, är det bara någonting som matchar med typ Disney eller Universal eller så här, så bara, ja, den här tar vi bort. Men det finns ju så här fair use som YouTubes algoritmer missbedömer som inte fair use. Och jag skulle säga att till exempel Sagan om de bannlysta är fair use. För eftersom du kan inte se Sagan om de bannlysta och känna att men nu behöver jag ju inte se Sagan om ringen. Utan man kan liksom... Så tänker jag i alla fall. Att om man skapar content som inte är ersättande av den riktiga upphovshavaren, då är det ju ingen som förlorar på att det finns. Det finns ingen som så här känner, nu skulle jag vilja köpa Sagan om ringen. Men vänta, istället för att gå till Movie Sign så går jag in och kollar på Sagan om bannlysta. Det händer ju inte. Så jag tycker att det är fair use. Om något så är det så att när man ser Sagan om de bannlysta så känner man, nu blir jag sugen på att se Sagan om ringen, och så går man och köper Sagan om ringen. Så det är snarare profit för vad det nu är för företag som gjorde den. Är det Universal? Jag tror inte det. Jag har ingen aning om vad det är. The bästa Sweden säger, min gissning är att de avbryter landningen och gör en mjukt landning i vattnet. Ja, det är min gissning också egentligen. Det känns som att alltså det är så mycket saker som kan gå fel vid uppskjutningen och återinträdet att sannolikheten att alla parametrar visar rätt. Om man nu ska tro på Everyday Astronaut som sa att alla parametrar behöver visa rätt. Ja, det känns ganska lågt. Axelmannen frågar, är det gratis att ta Blackstone i din piglingfarm? Jag vet inte, jag borde typ ha något billigt pris för dem. Men jag själv använder inte Blackstone till någonting. Så om du vill gå och hämta Blackstone så gå och gör det liksom. Jag har typ funderat lite på att man skulle ha alltså alla lådor i X-Mines shop eller X-Mines kistrum, att man skulle sätta ett pris på varje item, så kan folk gå dit och bara köpa utan att rådgöra med mig. Så X-Mines blir snarare en stor shoppingmål än mitt lager. Och för saker som jag alltid vill ha tillgång till. Jag kanske till exempel alltid vill ha åtminstone 3 stacks lapis för att kunna enchanta. Och då säger man att lapis kostar 3 diamanter per stack. Förutom om det är 3 kvar, då får man inte köpa liksom. Man skulle kunna ha något sånt där. Vi är nu 3 minuter över sagd tid utan att de har börjat streamen. Så jag är lite rädd att de kanske skjuter upp det snart igen. Kan jag köpa Blackstone i shulker också? Det finns 5 shulkers. Okej, visst. 2 diamant per shulker tänker jag väl ett rimligt pris för Blackstone. Nej, det är ganska dyrt. Kör 1 diamant per shulker, vad fan. Nej, det är ganska billigt. Men ja, kör en. Kör en. Det är ändå bara typ en restprodukt av andra saker jag vill ha från bartering-farmen.
Det är ingen annan här som har haft någon lack med att få igång filmen. Relaterat till fair use av Sagan om ringen. Var det en komplett mening? Vi bara laddar där. Ja, men okej. Relaterat till fair use av Sagan om ringen. Ja, så säger vi. Don't have a lot of time in today's launch window since obviously they only have 5 minutes left between the start of their current T0 and the end of their launch window. So there's only 5 minutes there. And Lieutenant Jen in our Arsenal in our Discord. Jag tänker kanske vi går tillbaka till SpaceX och ser om de har sagt något nytt här. Propload of Super Heavy is under the way. What? Då ska vi flytta på checklistan här uppe. Så där till tankning pågår. We fucking going, boys. Eller going kan jag ju få synd att säga. Jaha, vänta. Det kan vara så att oj, nu öppnar jag fel låda här. Det kan vara så att i social stream så ser jag inte chatten, men när jag går in på YouTube-chatten så ser jag länken. Hello, exit. Vi tar den här istället. Får man inte skicka länkar i den här chatten? Tydligen inte då. Men skicka på Discord. Ja, just det. Fan, har de tagit ner den här videon nu? Den här var ju en banger. Jag tydligen till och med gillat den. Varje gång Sam tar ett steg så säger han this is the first time ever been from home. Ja, Hur lång var den här? Den måste ha varit typ 10 timmar eller sånt där. Ja, synd. Ja, den ska vara 9 timmar lång. Ja, nej men exakt. Alltså så här. Det är lite irriterande. Men jag skulle till och med säga att det där är mindre irriterande än typ Sagan om bannlysta är borta. För om man laddar ner den där YouTube-videon och sen bara redigerar den, så kan man se hela Sagan om ringen. Typ. Eller den innehåller hela Sagan om ringen. Medans Sagan om bannlysta, dels är det ju alltså inget ljud där från Sagan om ringen. Det är bara egna voice lines liksom. Och dessutom så nu är vi live. Nice. Och dessutom så är den väldigt klippt. Det är ju bara 45 minuter av hela. Guys, we fucking going. Ja, det är så sjuka bilder. Kolla de här bilderna. Jag ska flytta muspikan. Sorry. Bra call. Hundratusen tittare. It is 6:54 a.m. in Starbase, Texas. A gorgeous sunrise. For fuck's and sake. Starship is targeting liftoff in just 30 minutes and 18 seconds from now at 7:25 a.m. Central Time. As you can see, it is a beautiful day in South Texas for the 5th flight test of Starship.
Good morning, Star people. I'm Kate Tice. And I'm Jesse Anderson, and we are joining you live from SpaceX Hawthorne with a great big crowd here this morning. It's been roughly 4 months since our last Starship flight, and we've got a big morning ahead of us. Flight 5, has a few primary objectives and one big first. We may be attempting to catch the super heavy booster. The teams at Starbase have been hard at work around the clock, upgrading hardware across the entire tower, with focus on the chopsticks, the 2 mechanical arms that will reach out and catch the returning booster. We're only going to attempt the catch if everything on the booster and tower checks out after launch, but either way, excitement is definitely guaranteed. Definitely. Today's Starship features a completely reworked heat shield with stronger tiles and a secondary layer, which is an extra layer of protection for the ship that will protect from any of the missing, that will help protect if there's any missing or damaged tiles. Now, not only did we replace the entire heat shield with our newest generation of stronger tiles for today's flight, we'll also be flying a handful of aluminum tiles that are there to help the team understand the thermodynamic environment during reentry. If you were with us for Flight 4, you'll know how hard those heat shield tiles worked during the ship's reentry. Did they ever? As you can see there, they worked incredibly hard. This big heat shield rework that we're talking about promises to increase the likelihood of Starship being better protected during controlled reentry as it heads towards its flip maneuver and landing burn for a soft splashdown on target in the Indian Ocean, just like we did in Flight 4. And we'll have to wait and see, keep your fingers crossed, but we may have some new views in store for you today as well. Right, like all test flights, we want to learn as much as possible, and views of Starship during all phases of flight help us to keep improving the vehicle for recovery and reuse. Now, thinking forward to when Starship is flying regularly, it will take the heaviest payloads to space, land humans on the moon again after more than half a century, and ultimately fly people further into space than ever before. And getting there will require us to rapidly iterate and fly often, which is why we're working so hard to scale operations at Starbase. Yeah, the faster that we learn now, the faster we can improve and evolve Starship to achieve reliable flights and rapid reusability. We've been designing this vehicle from day one to realize a vision of having an entire city of people on Mars, something we know will take launching millions of pounds of cargo and equipment into space spread across thousands of flights. This future will require many Starships that can fly again and again, and today's flight is a critical step on that path. So buckle up your seatbelts because here we go. The moon and Mars are not nearly as far in the future as you may think. In fact, we're planning to send Starships to Mars as soon as 2026. You might be familiar with the Starlink logo, and there you can see it on your screen. Let's go. It's an iconic representation of the Mars transfer orbit, also called the home and transfer orbit. This is how fundamental Mars is to SpaceX. This transfer window, or a time when the Earth and Mars are the closest to each other, opens every 26 months and is only open for about 2 to 3 months at a time for a vehicle with Starship's power. And it just so happens that the next Mars transfer window opens in 2 years towards the end of 2026. Yeah, lining up a launch to Mars is similar to how we launched to the International Space Station, where we time launches to match the station's orbit. If we didn't do this, we'd need more propellant and more time to get there. Exactly. So the first opportunity that we have to fly Starships to Mars. Alltså det är så jävla coolt som ni säger. Alltså vi är snart uppe på 400 000 tittare och det är 26 minuter kvar. Vi kan se liksom över 1 miljon tittare vid uppskjutningstillfället. Och det gläder mig så att rymdteknik har blivit coolt igen. Liksom när för 5 år sedan för bara 5 år sedan, vem kunde anat att man skulle ha så här mycket tittare på ett rymdevent? Det var liksom sällan mer än 10 000. Så alltså, och sen då vill jag också säga att jag tänker på SpaceX som jobbat så hårt då dessa 4 månader mellan flight 4 och flight 5. De jobbar verkligen around the clock. Jag tror de har liksom så här, de blir betalda för 8 timmar men jobbar 16 per dag liksom. Och inte för att deras familj behöver pengar eller för så här, utan de jobbar för att de älskar mänskligheten. De vill driva på detta, driva på rymdkapplöpningen eller rymdindustrin.
så att vår nästa generation människor kan leva på fler än en planet. Det är så imponerande. Jag hade aldrig orkat jobba så mycket. Jag är inte SpaceX material liksom. Men det gläder mig så mycket att det finns de människor som är det. Och det är så coolt att folk... Ja, fan vad jag älskar SpaceX. Och jag älskar fan FA också, som har jobbat stenhårt nu för att få de här certifikaten på plats. Alltså är det så att Twitter räknar views optimistiskt. Men vadå, kan det vara off by en faktor av 0,5 liksom? Eller så? Kan detta vara mindre än hälften så många views som man har? Eller är det att de avrundar fel på några tusen? And it's definitely going to be very exciting today. So with that, let's meet today's Starship on the pad. Starship Hallå, features two Anton. major Välkommen parts, till the ship, streamen. which has 6 Raptor engines, and the Super Heavy booster, which has 33 Raptor. Om det är en YouTube-stream som heter SpaceX, alltså om det är Every Astronaut eller NASA Space Flight eller någon sån här tredje part, köper det. Men om det är SpaceX egna YouTube-stream så är det en scam. Det är en kryptoscam liksom. Reporta den. Det streamas just nu massa olika folk som heter SpaceX på YouTube och allt det är scam. SpaceX streamar bara på Twitter. Let's start with the average size human, which is about 2 meters high. Towering over our average human is the length of the Millennium Falcon, which comes in at 35 meters. Oj! Our Falcon Intressant 9 referens. rocket with the payload fairing attached is double the size of the Millennium Falcon, standing at 70 meters. Ja. And nearly twice Kolla. the size of that is the fully Alltså Han integrated Solo har Starship ingen Atlas, chans mot 21 Elon Musk meters alltså. tall. Han Solo The är ship itself is ingenting about mot 50 Elon meters Musk. tall, and the Super Heavy booster alone stands about 71 meters. And even crazier, eventually the ship and booster will get even taller with future design iterations. Can't imagine it being taller than that. Starship's first stage has a day. Jag vet inte riktigt vad den siffran skulle innebära i det här läget. Om det är SpaceX så kan det nog vara ganska mycket bottar, men också folk som faktiskt blir lurade. Jag har sett sådana här streams där det är väldigt många inne och tror att det är SpaceX som streamar. Så... Exakt. Det är ganska bra scams. Alltså. De här Elon Musk-kryptoscamsen, de är ganska effektiva kan jag tänka mig. För Elon Musk är ju en sån där kille som skulle kunna bara säga nu droppar jag 2 miljoner Dogecoins här för er som kollar på streamen. Han gjorde ju nyligen en sån grej att alla som fick en kompis att gå och rösta i swing states fick $47. Det är så här sketchy jävla valmanipulation. Men också så här, alltså han gör sådana saker, sånt där som cryptoscammer säger att han gör. There's a completely reworked heat shield with stronger tiles and a secondary protective layer. This promises to increase our chances of Starship making it through a controlled reentry. Inte så mycket har hänt egentligen. Vi har bara suttit och väntat på... inte så mycket har hänt, utan vi har bara suttit och väntat på att streamen ska gå igång, som den gjorde för 10 minuter sedan. Så vi har snackat lite, haft lite omröstningar, pratat om vad som kommer hända och sådär under uppskjutningen. Men nu är ju de här på streamen här inne. Och här kan vi nog se lite hur själva flygprofilen kommer vara. As you can see there, Super Heavy booster lifted off successfully and completed a full duration ascent burn. I love Eller är det the sound recap av there. Flight 4 nu Following kanske? separation, Super Heavy booster successfully completed its flip maneuver, boost back burn as well to send it toward the splashdown zone, and it also jettisoned the hot stage adapter, as you can see there. We don't have to jettison that adapter in future iterations because it'll be a different design. Now, as you can see here, the booster is returning back to Earth using those hypersonic grid fins to steer it towards a precise landing in the Gulf of Mexico.
The footage that we have coming up here, there it is from the buoy. I still remember seeing this on X for the first time, and it was so incredible to see that booster coming down, ending its flight with a soft splashdown 7 minutes and 24 seconds into the flight, and the crowd went wild. And so did we. Starship's 6 second-stage Raptor engine successfully powered the vehicle to space and placed it on a trajectory that would re-enter less than 1 orbit later over the Indian Ocean. And following a coast phase in space, Starship re-entered the Earth's atmosphere, successfully making it through the phases of peak heating and max aerodynamic pressure, and demonstrating the ability to control the vehicle using its flaps while descending through the atmosphere at hypersonic speeds. And of course, Starlink on Starship once again enabled real-time telemetry and live high-definition video throughout every phase of entry, with external cameras providing views all the way to the flight's conclusion. Flight 4 ended with Starship, with, again, the crowd going bonkers, with Starship igniting its 3 center Raptor engines and executing the first flip maneuver and landing burn that we had seen since our high-altitude campaign. And that was followed by a soft splashdown of the ship in the Indian Ocean 1 hour and 6 minutes later. And we were all glued to the monitors, watching the little flap that could the whole way down. Seeing the landing burn and splashdown was an incredible moment for the entire SpaceX team, and we'll be looking out for many more of these incredible moments today. All right, so while today's mission profile is similar to Flight 4, we got a couple new test objectives, including catching the booster back at the launch tower. In about 18 minutes from now, Super Heavy will ignite its 33 Raptor engines and lift off from Starbase. A little more than 2.5 minutes into flight, the Super Heavy booster will separate from the ship in a hot stage separation. After that separation, the booster will perform a flip maneuver followed by a boost back burn. And about 2 seconds after that burn ends, we'll jettison the booster's hot stage. As it heads back towards the ground, the booster will either attempt a landing, will have a landing burn, but then will either return to the tower or splashing down in the Gulf of Mexico. Meanwhile, the ship's engines will remain lit for just under 6 minutes during its ascent phase before shutting down for the coast. The ship will coast for about 40 minutes or so, reaching a peak altitude of about 213 kilometers. After that coast phase, the ship will be attempting a controlled re-entry, including a flip maneuver and landing burn, like we saw on Flight 4, just before splashing down in the Indian Ocean. Now, we say attempting because, again, this is just a test and nothing is guaranteed. Except excitement. Well, of course there is that. Now, both the booster and ship have to contend with some extreme conditions on re-entry, which is where those heat shield tiles will be put to the test. For this flight test, we do not expect to recover any hardware from the ship. With the exception of Falcon, this is no different than what happens to most rockets flying today that are expended, meaning that they fall into the ocean after completing their mission. Eventually, we will return and reuse Super Heavy boosters and Starships as we do today with Falcon 9 and Falcon Heavy boosters. And in fact, we've landed Falcon boosters 352 times to date. Oh, man, I hear you say that number, and that is just wild. Ja visst, man kan köpa Deep Slate. Det är 4 diamanter per kylskåpsbox. Sure. Det finns några i X-Mines övre hubb, om man säger så. Du vet säkert vart de ligger. To rapid reusability. Yeah, speaking of rapid reusability, future Starship designs will give Super Heavy boosters a lighter weight and integrated hot stage intended for full reusability, which will mitigate the need to jettison the hot stage like we'll do today. Similarly, even though ship recovery is not expected, the telemetry and data we receive all the way to the end is what we're hoping, or excuse me, what we're looking for, and is what will get us to a rapidly reusable Starship of the future. Vi har nog redan påbörjat motorkylningen som ska påbörjas vid 19:40. All right. Now that we have a handle on today's flight test, let's check in with Dan, who is right in the middle of the action. He's just a few kilometers from Starship on the pad. How's it going, Dan? It's going great, Jesse.
Welcome back to Starbase, everybody. It's been far too long. Little change of scenery this time. Right behind me is the Launch Control Center, where our flight controllers are counting down to our liftoff at 7:25 a.m. Central. We are a little bit later in our window. The main reason is we're working to clear out the range. Have not been tracking any technical issues so far to preclude that launch. So 7:25 a.m. Central, 12:25 UTC is where we're marching down to. Let's go. As you can see, we're actively loading propellants onboard Super Heavy and Starship. Liquid methane for your fuel, liquid oxygen for the oxidizer. Prop load on the ship started at about T-minus 49 minutes, booster at T-minus 40 minutes. We're going to keep loading propellants on those vehicles right down to the wire. Ship will close out at about 3 minutes and 20 seconds before T0, and then booster just about 30 seconds later. Now, with our startup sequence, it's going to look very similar to what you saw on Flight 4. We already tested it with this booster and its static fire. We're going to see the Raptors start to make fire at about T-minus 3 seconds, and then we'll start them up in 3 different banks. The first inner 13 will fire, and then about a second later, 15 of the outer ring engines, and then about 0.8 of a second after that, those final 5. Another reminder, if we need to hold, we have a built-in spot at T-minus 40 seconds. We can hold for stuff like if we need to finish clearing the range or if any other technical issues pop up, just kind of in the last second. But if there's nothing holding us back, we're going to go right past that and go down to 0. So, I mean, as of right now, we're just under 14 minutes away from liftoff, not working any technical issues. Range is expected to clear. We're just clearing out a few more boats. And as you can see, the weather is perfect. We had a 100% go for launch from the weather officer, so that was pretty unprecedented and something we really like to hear. If we're not able to go today, since we are loading prop, it would likely be about 48 hours before our next attempt. But good thing we're going to launch today. Really looking forward to being able to turn around and see it this time. Counting down to 7:25 a.m. Central, and I'll see you guys in a couple of minutes. I'll send it back to you in Hawthorne. Thanks, Dan. Now, one of the most exciting objectives for Flight 5 today is attempting to return the booster to the launch site that you see right there, and it will be caught by the tower. We refer to this simply as booster catch. As you've heard us say, Starship and Super Heavy are designed to be rapidly reused, which is why we've developed a novel way of returning the vehicles that leverages the same hardware we use for stacking ahead of flight. Right now, when we recover our Falcon boosters, they either return to a separate landing zone on land or to a drone ship in the ocean, both of which require time to transport the vehicle back to the launch site. In order for us to achieve truly rapid reusability, we need a quicker turnaround, and you can't get much faster than returning the launch vehicle right back to the launch site where it needs to be in order to launch again. For today's booster catch attempt, while there are thousands of criteria that need to be met, there are 3 primary gates that will be in play. In order to proceed, automated checks have to indicate we have a healthy booster and a healthy tower, and the flight director must issue a manual command, which is informed by manual checks from the flight control team. If this command is not sent prior to the completion of the boost back burn, or if automated health checks show unacceptable conditions with Super Heavy or the tower, the booster will default to a trajectory that takes it to a landing burn and soft splashdown in the Gulf of Mexico. Now, thinking to the future when we're operational, after a booster returns to the launch tower, it will be inspected and reloaded with propellants and then ready to launch another ship to orbit. For today's test, however, we're only going to attempt the catch, like Jesse said, if everything on the booster and tower checks out after launch. And of course, we will let you know as soon as we know if it's a go. And we're going to be listening very keenly for that call out. Now, as always, we accept no compromises when it comes to the safety of the public and our team. So to that end, the area all around the pad and the flight path are cleared well in advance. Exactly. A lot of things have to go right in order to line up the booster catch. So don't be surprised if we don't attempt the catch today. Either way, today's flight will generate data that will continue to inform our future flights and help us get to that operational cadence. Yeah. Oh, you can't forget what else it will generate. Are you thinking what I'm thinking? I mean, I was going to say a sonic boom. Oh, I was going to say excitement, but that's a really good reminder.
Now, if we do make it to a catch attempt today, Super Heavy may generate a sonic boom upon its return. And that's basically a brief thunder-like noise that we hear when an aircraft or other object travels faster than the speed of sound. Anyone that has been in the area for a Falcon 9 land landing in Florida or California, or even some space shuttle landings, may have heard one of these. Generally, the only impact in those surrounding areas of a sonic boom is the brief noise, with variables like weather and distance impacting if or how the sonic boom is heard. Here's a brief look at how these sonic booms look and sound on Falcon. I know a lot of people will be excited when they hear the sonic boom. And these are going to provide quite a show, because you're going to hear those sonic booms. Booster landing leg deployed. That sonic boom is great for us. That thunderclap broke the sound barrier. Type booster separation confirmed. Just heard the 2 sonic booms here in the room. Booster landing confirmed. Alltså det är så coolt. Fucking SpaceX alltså. As our test flights continue, we plan to demonstrate ship-to-ship propellant transfer, which will be important in preparation for Starship taking astronauts to the moon as part of NASA's Artemis program. SpaceX will perform one uncrewed demonstration flight before NASA's Artemis 3 mission, which will be the first human surface expedition since 1972. Also, in preparation for missions to the moon and Mars, we're gaining tons of knowledge from our human spaceflight missions, including free flyer flights like our recent commercial astronaut mission, Polaris Dawn. Polaris Dawn was the first of up to 3 missions in the Polaris program, which is demonstrating new technologies, conducting extensive research, and will culminate in a flight of Starship with humans on board. After nearly 5 days in orbit, Dragon and the 4-person Polaris Dawn crew safely splashed down on September 15th off the coast of Florida, completing the first human spaceflight mission of the Polaris program. The Polaris Dawn crew performed some incredible firsts during their mission. Dragon and the crew reached 1,408.1 kilometers, the highest Earth orbit ever flown, and the farthest humans have been from our planet since the Apollo program. The crew also performed the first ever commercial EVA, or extravehicular activity. And as you can see there, they were wearing the new EVA suits that we developed here in-house. This was an incredible moment to see Jared and then later Sarah emerge and perform this EVA with Earth behind. Now, in addition to this incredible spacewalk, they also conducted about 36 research studies and experiments from 31 partner institutions, including NASA. And in addition to all of that, they also tested Starlink laser-based communications in space. The data gathered from Polaris Dawn missions is invaluable, much like the data that we're going to see after today's flight test of Starship. So we're coming down to T-minus about 7 minutes. Let's check in with Dan. Hey, thanks, Kate. So yeah, we're right at about 7 minutes away from launch. The main thing we are still working is that range clear. Again, we have to make sure boats, airspace, everything is cleared out of the way for our asset. Where the range of vehicle are go. Where we're launching through before we can actually launch. And so we're working on clearing out just a few more boats. We do have a window, remember. So if we end up holding at like a T-minus 40 seconds, we can hold for several minutes, allow those boats to get out of the way, and then we can launch. Our window is from 7 to 7:30 Central, so we don't have a huge amount of time today, but we do have some margin if we need to work with it to still get off the ground today. For now, though, we're coming up on finishing prop load on both vehicles. Header tanks are pretty much topped out on the ship. Those are going to be used for its landing burn. And again, we're going to be closing out all of the prop load at about T-minus 3 minutes, 20 seconds for the ship, and then just 30 seconds later for booster. One kind of cool thing to talk about, so the folks in launch control behind me, after liftoff, they're going to have some pretty special tasks today if we're going to go through with the catch.
They're going to be doing some really detailed inspections just visually of all of the different tower systems, a lot of those things that we upgraded, just to make sure that we are in the right posture to actually proceed with the catch. So they'll be working kind of fast and furious behind the scenes to inform the flight director's manual command to send the booster back. So if we hear that command being sent, that's going to be just, the roof's going to come off. That's going to be a really exciting moment. So otherwise, if we don't go today, as you guys talked about, there is a chance. And if we don't send the booster back, we'll do a landing burn and a splashdown in the Gulf. And then that's just another landing burn to gather more data, learn more lessons from, and then we'll come back and try the catch again on the next one. But as of right now, we're coming up on 5 minutes. There is a chance that we'll hold or extend into the end of our window, so don't be surprised if that ends up happening. But if those boats do get out of the way, we are just about 5 minutes away from launch. So I'll check back in just a moment, but back over to you, Kate and Jesse. Thanks, Dan. Our rapid iterative development approach has been the basis for all of SpaceX's major innovative advancements, including Falcon, Dragon, and Starlink. Today, we're testing hardware and systems, and we need to know how they perform under the most extreme conditions. We'd much rather find the bugs now during testing than later on when there's more on the line. And to reiterate, while we do determine an acceptable level of technical risk on our vehicle and pad in order to learn as fast as possible, we accept no compromises when it comes to the safety of the public or our team. So that is to say, this is only the 5th of many future flight tests of Starship before it becomes fully operational. You might remember the Starlink panels that are incorporated into Starship, and you can see them there on your screen, those rectangular panels on Starship's nose cone. Starlink brings us the epic views in space and on Reentry, and also helps deliver us the critical flight data engineers need to continue development. In addition to enabling our rapid iteration on Starship, Starlink is also enabling life-saving communication here on Earth. SpaceX is sending tens of thousands of Starlink kits in response to Hurricanes Helene and Milton, and providing free service through the end of the year to support recovery efforts. The Starlink team also worked with T-Mobile to activate our direct-to-cell satellites to provide basic texting on T-Mobile and emergency alerts for all phones and carriers of those in affected areas. If a phone connects to a Starlink satellite, it will have 1 to 2 bars of signal and show T-Mobile SpaceX in the network name. SpaceX's direct-to-cell constellation has not been fully deployed, so these services are being delivered on a best effort basis. Starlink is enabling life-saving communication here on Earth and continues to help us push the limits in space in the short term by providing great views and real-time data on our next few flights, particularly through Reentry, which historically is a blackout period for all communications. Men detta är ju live. Drönarbilden kan också vara live, fast med bättre exponering. 30 seconds away from launch. En tandborstning bort från launch alltså. T-minus 40 seconds, but surprise, now it sounds like we might not be. So we are just a little over 2 minutes away, so a couple more things going to be happening. We did just close out our propellant load on the ship and the booster, so 10 million pounds of propellant on that vehicle on the pad here at Starbase, getting ready to go. We're going to start clearing out all of the lines that are basically pushing all of that propellant to the vehicles. Those get cleaned out or cleared out on the ground before we lift off. We're doing some final checks on the vehicle, the thrust vector control that we're going to use to steer it, as well as the guidance system doing its final alignment, just a lot of our final checkouts. But we are starting to hear that it looks like the range is going to be clear at our liftoff time of 7:25 a.m. Central, 12:25 UTC. So that puts us 1 minute, 20 seconds away from launch. Still not tracking any technical issues. That range clear is the only thing that's been potentially poking at our launch. So I'm going to start to quiet down. We'll hear our flight director for today, Tristan Pierce, give some of the final call-outs. En minut kvar! As of right now, we are 1 minute away from liftoff.
40. Passerar vi den? Vi passerar den. Okej, vi sticker alltså. Nu jävlar, nu jävlar. Flight directors go for launch. Best words you could possibly hear 20 seconds away from liftoff. T-minus 5, 4, 3, 2, 1. All right. All right. Godspeed, SpaceX. Vehicles pitching downrange. Kolla vad den accelererar. What the fuck? Den drar alltså. Alla motorer är igång. Okej. 30 seconds into the flight, the rumble's just starting to reach us here at launch control. Helt molnfritt också. Det här är fina bilder. Avionics power, telemetry nominal. 33 Raptor engines. Wow. Hallå eller? Max Q. Now pass through the maximum aerodynamic pressure, the most stress the vehicle's going to see. Kolla det där. Kolla vad fin den är. Alltså, what the fuck? Alla motorer är fortfarande igång. All right, our next major milestone coming up, it's going to be hot staging. We're going to see the engines ignite on ship to push it away from the booster. Ja, men det är ändå en bit kvar, va? Vi har mycket LOX och metan kvar. Bränsle helt enkelt. Kolla the fumes, kolla avgaserna liksom. Vad alla färger. All right, so hot staging is going to be the next thing coming up. First, we're going to see the booster's engines start to shut down. All but 3. Är det normalt? It's called most engines cut off instead of main engine cut off, because 3 are going to keep going, and then we're going to see the engines on ship ignite. Okay, kom igen. Right now, the tower team is doing their go, no go. And we might hear some really good words soon, too. All right. Can still see it up behind me. That is one of the most gorgeous things I've ever seen in my entire life. Coming up on hot staging next. Ship engine There's startup. most engines cut off. Stage separation. Coolt. Booster Stage separation. Hot stage separation confirmed. Lycka till nu. Booster 12. Ship under its own power. I'm seeing 6 out of 6 Raptors lit. Kolla, alla motorer på boostern är som de ska. Alla motorer på boostern är som de ska. Oh man, that was absolutely incredible. I loved how the crowd... Chamber pressure is nominal. The crowd here in Hawthorne all went, ooh, at that first view of the blue flames from the booster. As you can see there, first stage currently performing, or excuse me, is now making its way back to the launch site. Again, we are... Ship avionics power and telemetry nominal. The booster and the tower are both performing automated checks to make sure we are go for the booster to return to the launch pad for that catch. And once those are complete, the flight director... Booster, boost back burn, shutdown. Flight directors go for booster down. And we did hear that the tower is go for catch, so that was tower is go for catch. We were looking for. Va! This view We'll here... wait to hear that the. We'll wait to hear that the go for catch has been sent. Beautiful view here from the ship.
Kom igen. And so exciting to hear that we got a go for booster catch. That means it's going to be a really exciting morning. Again, the booster is making its way back towards now land in order to make that catch attempt in the tower. So incredible to see these views. You can see the ship on the right-hand side of your screen. Vad är det jag All kollar 6 på nu? Raptor engines are under full power. Once again, the ship, excuse me, the booster is making its way back to the launch site. We are going to try and catch it using the chopsticks on the launch tower, the exact same tower that it just launched from just, wow, 5 minutes ago. Ja, vänta, det är Boostern och hostage-ringen vi ser. Eller är det... Ja, det måste det vara. That is incredible. So I'm looking up right now. It's pretty much right overhead of us, and we can see it starting to come down. I can't wait for us to hear the sonic boom through Dan's mic. Right. That is going to be incredible. It was so cool to hear the liftoff. And so once again, it's successful on-time liftoff of Starship Flight 5. Skeppet ser fortfarande ut att köra jättebra också. Det är underbart. The booster is there on your screen. It is making its way back to the launch site. We are going to attempt the catch using the chopsticks. We did hear the confirmation that the command was sent to the tower. We are go for catch. And in order to... And guys, we should just be about 30 seconds away from our landing burn. It's going to happen in 3 phases. We're going to land 13 engines, burn off all of that velocity. Oh, we can see it coming down through the plume. Booster coming in hot for booster catch. Gonna ignite 13 of those Raptor engines, and this view is incredible right now. Vad i helvete? You can see how fast this vehicle is moving on the left hand. Landing burn has been ignited. We're now down to 3 Raptor engines. We can see those chopsticks. Kom igen! Kom igen! Booster running burn shutdown. Vad hände? Gubbar! Gubbar! Absolutely insane. On the first ever successfully caught the super heavy booster back at the launch tower. What an incredible view! Vad händer? Gubbar! De landade! De landade! Utan landningsställ! De landade utan landningsställ! Kolla på det där! I don't know about you, but we're losing our stuff up here. Guys, Vad händer? sorry. Like, even at this day, what we just saw, that looked like magic. Oh, wow. Jag fattar, alltså kamerabilderna. Vad hände? Folks, this is a day for the engineering history books. This is a live view of the Super Heavy booster as it has just been successfully caught back at the very same launch tower that it just came from. Dan, I love this. You are reflecting exactly what everybody else here in Hawthorne, except maybe a little bit more because you got to see it with your own eyes. How was that? We got it. I mean, like, I can't even describe that. Oh, by the way, main engine cut off, ship's in orbit, but I am like shaking right now. That was. Vad fan hände? This is not, Yeah, I mean, let's it's check in on ship. hard to believe that. Starship nominal orbit insertion. Oh, right. Exciting news there. It's hard to believe that, you know, Booster isn't the only excitement that we have today. Just confirmation there. A gorgeous view of planet Earth behind the ship. And it is now in the orbit that we expected it to. This is just an incredible day. Live views there.
as the booster vents some pressures there. That is a live view from the top of the tower looking at the chopsticks. I am still in disbelief. I'm trying to catch my tears just like the chopsticks caught the booster. It has been nonstop since liftoff. And we are all so excited about everything that's been happening so far this morning. With the booster having completed its job for today, we are going to take a short break for the next 30 minutes. We'll return back at T plus 40 minutes while the ship continues to coast before re-entry. Oh man, and as with previous flights, Starlink may actually enable us to talk with the ship through re-entry with no communication blackout. We of course are still testing Starlink during this phase of flight, so nothing is certain, but if we do have views, we'll be sure to bring those to you live. Views or no views, we'll see you back here at T plus 40 minutes for coverage of Starship's re-entry, flip maneuver, landing burn, and splashdown. Guys. Det gick. Va? Det gick. Vad i helvete? Alla omröstningar på Twitter där folk varit överdrivet optimistiska. Alla talks Elon Musk haft som låtit helt knäppa. Rymdskepp behöver inte landningsställ för att vara återanvändningsbara. Det kommer en tid då detta kommer vara normalt. När istället för att ta ett flyg till USA så tar man en Starship och den landar på tornet. Sen går man bara av tornet. Man bara... Sjukaste i mannaminne. Det är precis vad det är alltså. Det är helt galet. Det finns... Okej, så Olof här frågar varför har Boostern inte laddningsställ? Det finns egentligen 2 eller 3 anledningar till det. Det första är landningsställ väger mycket. Så du kan få ut mer prestanda från Boostern om du inte har landningsställ. Det andra är att om du vill ha alltså rapid reusability, att det ska gå undan. Den här ska alltså kunna typ flyga 1 timme efter att den har landat igen. Det är SpaceX vision. Och då, det kan du inte göra om du landar på en båt några mil ute på havet liksom. Så du måste ändå tillbaka till uppskjutningsrampen. Om du landar på en stor plattform 100 meter bort från uppskjutningsrampen så är det ett jävla logistiskt problem att få tillbaka boostern till uppskjutningsrampen. Därför tänker man att om man landar boostern och skeppet på uppskjutningsrampen så är de redo att flyga direkt egentligen. Jag tror att det är de 2 huvudsakliga anledningarna. Jag har för mig att Everyday Astronaut pratade om en 3:e anledning, men jag kommer inte på vad det är. Ivar, de klarade det. De gjorde det. Det är helt sjukt. Första försöket. Den sitter där. Man ser live. Kolla de här hållarna är ju de som ska fånga Boostern på stället liksom. De är on point alltså. De är helt picture perfect. Simon frågar, ska man landa skeppet på Boostern? Så småningom så ska man landa skeppet
på uppskjutningsrampen. Men jag tror att vad de kommer göra är typ fånga boostern, flytta boostern dit, ställa ner boostern på landningsstället, flytta, gå bort dit igen, fånga skeppet, ställa skeppet på boostern. Så det är inte så här direkt att den landar mitt på decouplern liksom. Det kan inte vara att den landar och så som en reverse hot stage. Det tror jag inte. Men efter vad jag sett idag, jag kan inte svära på det heller liksom. Ja, 5 försök låter rimligt, ja. De gjorde det på första försöket. Det är helt jävla absurt. Och ser man om det fråga gällde idag så ska de inte landa i närheten av uppskjutningsrampen, utan skeppet landar idag i havet. Det finns ingenting som fångar det. Den har inga landningsställen och sånt här. Men det ska bli spännande att se hur den nya uppgraderade värmeskölden funkar om en halvtimme. Men herregud alltså, vad i helvete. Nu ska vi få tillbaka den här och så boop. Alltså typ sådär va. Ja, vad ärofyllt att få bevittna en av de sjukaste manövrarna i mannaminne. Om vi tänker enskilda rymdfartshändelser så är den här inte jättehögt upp. För vi har Yuri Gagarin i rymden och Neil Armstrong på månen som båda ganska uppenbart är mer imponerande rymdfartshändelser. Men om vi pratar om rymdfartsmanövrar, det vill säga någon typ av rörelse, ett rymdskepp eller människa eller så gjort i rymden. Är detta topp 1? Kan vi komma på några historiska rymdfartsmanövrar som skulle kunna tävla med den här? Vi har såklart Falcon 9:s första landning. Som egentligen borde anses vara ett större steg mot återanvändning än vad detta är. Vi har SN-15s flippmanöver som också är ganska intressant. Men innan dess, alltså om vi skiter i SpaceX nu och tänker tillbaka på rymdkapplöpningen och så här. Vi har när Buzz Aldrin och Neil Armstrong använder en penna för att aktivera uppflygningsmotorn på Eagle. När de var på månen så hade de råkat bryta av switchen för att starta motorn. Så här, hur fan ska vi komma hem? Vi har inte en strömbrytare för att starta motorn. Då tog de en penna och körde in i så att de så här, typ kortslöt den bryggan där. Eller vickade på någon grej liksom. Jag vet inte riktigt vad de gjorde. Men de använde en penna för att starta. Den är ju up there liksom. Men ja, nej, jag vet inte. Det kan vara den sjukaste rymdfartsmanövern någonsin som vi såg idag. Man kan inte spola tillbaka här, kan man det? Det kan man. Nej, det kan man inte. De har en... Alltså är inte detta Twitter i ett nötskal. De har en timeline här där man kan dra i. Så... Ja, man kanske kan. Eller vad händer nu? Är det fortfarande... Den bara bytte kameravinkel. Ja, nej, de ska vi kolla hur Twitters frontend och backend team kommunicerar, eller? De har grafiken för att dra till en annan plats i streamen, men streamen tillåter inte att man gör det. Ja.
Vi får kolla på reprisen sen när detta är en VOD helt enkelt. Jag är lite hes. Det tog på mina stämband det där alltså. Men herre jävlar. Ja, jag vet inte, jag kan egentligen bidra så mycket mer till det. Det känns som att man har sagt allting. Man kan bara fortsätta säga svordomar. men ja, det är väl kanske inte så poängfullt. Just det, det här är en relevant fråga. Vad hinner skeppet göra i rymden om den ska landa så kort inpå? Vad som inte riktigt kanske framgått här, det är att skeppet är inte formellt sett i omloppsbana. Den har nästan omloppsbanehastighet. Ni ser den är på 26 000 km i timmen. Omloppsbanehastighet är 27 000 km i timmen. Så de har typ bevisat att skeppet hade kunnat komma upp i omloppsbana om de ville. Men de ska istället... de skickar den bara så att den nästan är i omloppsbana. Och just nu gör skeppet inte så mycket. Jag är säker på att de kör massa interna tester och så här. Men ingenting spektakulärt. Det finns ingen payload i det. Så småningom så ska de här kunna skicka upp typ Starlink-satelliter, andra satelliter och så småningom också människor. Men just nu så är det ett helt tomt skal. Och just nu händer inte så mycket. Vad de ska testa är återinträdet. Det är egentligen det som är nästa stora test då. Om värmeskölden funkar. Så ja, jag hoppas att det är svar på din fråga. Man kan ju tycka så här. Det hade varit intressant att de säger, ja men det kommer förmodligen komma upp i rymden, så vi kan ju skicka med lite Starlink-satelliter bara för att om det lyckas så får vi lite satelliter i omloppsbana. Och de har typ lekt lite med den tanken. Men de har aldrig provat att tända en Raptor-motor i rymden. De hade planerat att göra det under Flight 3, men avbröt det testet. Så de vet inte riktigt om en Raptor-motor kan aktiveras i tyngdlöshet. Och därför så vore det lite problematiskt om de skickar upp den här helt i omloppsbana, så att den låg i omloppsbana liksom. Och sen kan de inte tända en motor. Då kan de inte bromsa in den för att ta ner den igen. Och om de inte kan det så blir detta en väldigt stor klump space junk. Så därför vill varken SpaceX eller NASA eller FAA eller några sådana här folk att en Starship ska upp i omloppsbana innan de vet att de kan tända en motor. Och då kan man ju tycka att nu när den är här inte i omloppsbana så borde de göra ett motortest. Och det kan jag också tycka. Jag vet inte varför de inte gör det nu. De har ju gjort det en gång tidigare, eller försökt. De har planerat att göra det en gång tidigare, men nu bara de skiter i det fullständigt. Men ja, så förmodligen kommer vi på Flight 6 eller Flight 7 se ett försök där de skickar upp den i ungefär samma hastighet. Gör bara ett litet test så här. Ja, vi kan tända motorn. Och sen då när de har gjort det, då kan vi se att Starship kommer upp i riktig omloppsbana framöver. Det är väldigt lite bränsle kvar. Har ni tänkt på det? Det är bara liksom en liten fjärt LOX och här nere ser man bränslet då, va? Så jag funderar lite, har de en mass simulator på den här? För om de inte har en mass simulator och den har så här lite bränsle kvar, då kommer den ju inte kunna göra så mycket. Alltså sätter man satelliter på den här då, så kommer den inte ens orka upp i omloppsbana. Än mindre landa. Men jag hoppas att de har en mass simulator. Typ bara ett betongblock eller något som sitter där de skulle haft satelliter. Det har de säkert. Men det är ingenting jag har hört någonting om. Men i framtiden, om skeppet ska landa bredvid Boostern, är tanken att den tar ett varv runt jorden och landar sen då. Ja, åtminstone va.
beroende på vad skeppets eller vad uppdragets syfte är. Jag antar att om det bara är satellitdeployment så kan den flyga upp, släppa satelliten och sen på, liksom, direkt efter första varvet komma ner och landa igen. Men om det är till exempel att den ska upp och lämna människor på ISS så blir det snarare att den flyger upp, dockar med ISS och är där ett tag. Och sen efter hundratals varv runt jorden kommer ner och landar på tornet. Men ja, alltså vad du beskriver är korrekt i princip. Och tänk vad sjuk den framtiden kommer vara när istället för att en raket flyger upp och så är den klar. Så kan den flyga upp, komma tillbaka, flyga upp, komma tillbaka, flyga upp, komma tillbaka liksom flera gånger på en dag. Och då väcker ju min klimataktivist hjärna här och säger, vad fan, om rymdskepp ska flyga lika ofta som bilar, då har vi ett klimatproblem. Men tack vare att SpaceX använder metan och syre som sina bränslen. Så metan och syre, när det kombineras och brinner så blir det vatten och koldioxid. Den kemiska överföringen är ganska lätt att göra. Så vatten och koldioxid kommer ut i atmosfären. Alla vet att koldioxid i atmosfären är inget bra. Men sen kan man ta koldioxid från atmosfären, göra om till metan, om man också tar vatten från havet liksom, eller säkert destillerat vatten då, men ja, alltså, så man kan ta vatten och vatten och koldioxid från atmosfären och tillföra energi som till exempel kommer från solpaneler eller kärnkraft eller något annat rent och göra om till metan och syrgas igen. Så den är liksom du kan göra alltså, det är ett slutet kretslopp. Det kommer ut koldioxid i atmosfären, det tas upp, görs till nytt metan. Så förutom om man räknar med typ att vissa av de här skeppen kommer, alltså produktionen av skeppen kommer ju vara så dyr för klimatet, för stål är inte snyggt mot klimatet. Men eftersom de är fullt återanvändningsbara och vi har fullt förnybart bränsle, så är de här, när de väl är producerade, net zero för klimatet. Och jag fattar inte varför inte SpaceX pratar mer om det. Vi har ju Tesla, ett annat företag av Elon Musk, som är jättenoga med hur bra de är för klimatet. Liksom. Det är ju hela Teslas business model är att vi har massa rika folk i västvärlden med klimatångest. Det är liksom deras business model. De säljer bilar till folk med klimatångest. Men när det kommer till SpaceX, de pratar inte om hur mycket bättre detta är för miljön än vad till exempel nuvarande raketer är. Ta typ Ariane 6 som är en ny raket från Europa. Den är inte återanvändningsbar, så produktionskostnaden produktionskostnaden för miljön gå till varje gång den flyger liksom. Och sen har den 2 eller 4, beroende på vilken config, av solid rocket boosters som är basically bara krut och släpper ut riktigt äckliga avgaser i atmosfären som inte är liksom förnybara på något sätt. Så jag är egentligen ganska excited för när Starship dominerar uppskjutningsmarknaden, för då får vi en mera klimatneutral rymdindustri, även om vi också får fler flygningar. Ska vi sätta på ljudet igen? Det kanske, alltså än så länge är det ju typ en timma kvar till återinträdet. Eller nej, vänta, det är 20 minuter kvar till återinträdet. Men ja, vi kan ju sätta på ljudet hur som helst. Lyssna på lite trevlig musik. Kanske inte så högt dock. Så, det blir väl gött.
Just det, jag fick en fråga från Axelmannen här också. Nu har du streamat 100 minuter SpaceX, nu får du göra 100 minuter på LeCaNi. Ja, just det. Det är lite lustigt. Får se om jag gör det. Alltså så här, jag vill ju spela på LeCaNi idag. Och jag vill inte spela utan att streama. Så jag antar att jag gör en stream på LeCaNi ikväll. Det beror lite på hur mycket folk jag har som vill spela CS också. Om det är liksom CS-grind hela kvällen så kanske det är roligare än att spela på LeCaNi. Men det får vi se. Det här är en ny kameravinkel också, tror jag. Jag har inte sett här. Ja, nu håller vi tummarna för en lyckad reentry och landning för Starship. Ja, det hade varit kul att se en lyckad landning. Framförallt en landning när kameran inte är helt sotade liksom. Kameran är placerade på så... Alltså ni ser den här kameran sitter ju skyddad bakom vingen. Och tanken med det är förmodligen just att kameran ska vara skyddad från sot. Men det är också så att förra gången så brann det igenom vingarna. Så kamerorna blev sotiga ändå. Nu hoppas vi att värmeskölden är så pass stark att det inte brinner igenom vingarna. Och då att vi får rena bilder från landningen. För sist fick man verkligen så här fundera på vad det var man kollade på. Det var inte alls uppenbart om den var nära marken eller om den gjorde en flippmanöver eller så här. Man fick typ bara se hur vingarna rörde sig för att gissa hur det var. Just det, det är tyvärr natt. Om vi går in på heavensabove.com, inte bindelsekom, så ser vi på den här jordgloben här. Ja, nu var den ju... Vi kanske kan göra så här. Ja, det här är bara ESS då. Kan vi se... Ja, jag tror kanske inte vi kan se detta. Om vi går in på Google Earth. Har de realtidsgrej? Nej, det är ljus vart man än kollar på den här jorden. Då gör vi så här. Vi går in på Google och så time in India. För den kommer landa i Indiska oceanen 1827. Och time in Thailand. Så någonstans mellan Indien och Thailand kommer den ju landa 1957. Ja, kanske att det är skymning när vi går ner där faktiskt. Det hade varit kul om det inte var helt natt. Också, jag vet inte, ni har säkert inte tänkt på det lika mycket som jag, men vi har haft en helt oavbruten feed av Starship än så länge. Vilket betyder att de nya Starlink-terminalerna funkar bättre liksom. Eller om vad de nu har ändrat. De har i alla fall ändrat någonting med Starlink. Det är också några fler satelliter i omloppsbanan nu, så jag antar att det också bidrar lite, men det är... Hur många de skickat upp på 4 månader, det är liksom inte... Det är lite av en piss i Mississippi jämfört med hur många Starlink-satelliter det finns. Så jag tror att det framförallt är att de har ändrat positionen och kanske uppgraderat till nästa generations Starlink-terminaler. En sak till om LeCaNi. Ska jag fylla på Piglin-farmen med guld åt dig? I så fall kan jag använda guldet i din shulker. Just nu tror jag inte att det behövs. Jag tror att om vi går in här... Jag ska dubbelkolla det. Men bara för att de här kistorna är tomma betyder det inte att den här är tom. Den håller fortfarande på liksom. Så om vi flyger upp här. Hur mycket har vi kvar? Ja, nu var det inte så mycket då. Ja, vi kan egentligen fylla på den här. Ja. Oj.
Ja, det laggar lite. Inte helt otippat. Egentligen borde jag ju ha en crafter här nu när det finns crafters. Så att jag bara kan lägga in guldblock här och så gör den om det till golden ingots. Det här är onödigt arbete. Och hur går det här? Ja, vi har mycket grejer nu. Den här har det bara blivit fylld. Det är lite concerning. Ja, alltså det är så mycket. Det här är fan fint. Ja, men det ska vi inte syssla med nu. Nu går vi tillbaka till Starship-streamen. Ja, kolla, de rör på saker. Wow! Åh, så jävla weird kameran just. Powered by Starlink, let's go. Alltså jag tänker ju typ på något sätt att jag ska sälja kvartsen, men du kan ta lite om du vill. Jag behöver inte så mycket liksom. Ja, det är ju dumt om den fylls fullt också, för då förlorar vi ju. Så du kan ju se till att den inte blir fylld i alla fall. Allt som så kan du sno allt som gör att den inte blir fylld. Vilken flygning tror du de kommer att försöka fånga Starship? Bra fråga. Okej. Hot take. Om du hade frågat mig innan flight 4 vilken flygning tror du att de kommer fånga Boostern, då hade jag sagt typ flight 20 liksom. Så, nej då, det är inte snart liksom. Men efter en lyckad landning i havet med Boostern, så sa de, ja vi kör direkt liksom. Så om Starship lyckas landa i the Indian Ocean nu, så kör de nästa flygning. Flight 6. Det är en väldigt optimistisk prediction. Men de har ju gjort flippmanövern. Den har de koll på sen SN15 och även då senaste flighten. Vad de behöver är ett par sådana klampar som alltså de behöver sätta någonting här. Eller kan de fånga den rakt på vingarna? Det kanske går. Så. Jag vet inte. Annars behöver de ju ha de här hardpointsen som de har på Boostern. Men det borde inte vara så svårt att integrera. Starship, alltså den här sektionen av Starship är ju exakt samma som Boostern liksom. Det är bara ringar av metall. Så att sätta sådana hardpoints här borde vara exakt samma process som att installera dem på Boostern. Sen är det såklart svårare förmodligen att sikta på en punkt i marken om du kommer från rymden än om du kommer från en boost backburn. Men de har ju varit ganska noggranna med alltså typ Dragon. Så de vet ju hur atmosfären funkar liksom. Och när du dessutom har då de här flapsen som du kan styra med. Kanske flight 6. Nu när de lyckades med landningen på Boostern och har förbättrat skeppet, kanske. Det stora problemet är väl att Starship behöver åka över befolkade områden innan de. Ja, det där är en bra poäng. Om en vinge går sönder kanske den kraschlandar i en by. Det är sant. Den kommer ju behöva passera över typ hela Texas i alla fall. Eftersom vi ska till östkusten av Texas. Och den flyger från väst till öst. Så det gäller verkligen att den inte kraschlandar. Men reentries över
bemannade områden är ju inte, det hör inte till ovanligheterna liksom. Typ Ryssland landar ju alla sina grejer i Kazakstan och då flyger de ju över bemannade områden, liksom de siktar ju på ett ställe som inte är bemannat. Men så de flyger ju liksom rakt över Kazakstan liksom. Däremot har de inte vingar som kan gå sönder. Liksom en kapsel är ganska lätt att förutsäga hur den kommer röra sig i atmosfären. Ett sånt här jävla, vad det nu är, blandning mellan kapsel och flygplan liksom. Hur den kommer röra sig i atmosfären är nog mycket svårare att förutsäga om en vinge skulle gå sönder till exempel. Så ja, alltså det är nog svårt att tänka sig att den skulle köra redan nästa flygning. Men säg flight 7 då. Flight 5, perfekt landning. Vi säger det. Flight 5, perfekt landning. Flight 6, prova en Raptor-motor i rymden och prova en noggrann landning typ till för att få, och sen då flight 7 köra på launch toweret. Kolla de här det är inte tiles här. De har lossnat några tiles ser det ut som, va? Eller ska det vara så? Jag vet inte riktigt, men det ser ut som att jag har lossnat några tiles just här. Nu har de kommit tillbaka så jag ska unmuta och så kollar vi på återinträdet. From MechaZilla to catch the super heavy booster for the first ever land recovery of the vehicle. Ja, det här också, det är en ganska sane take från The Best of Sweden. Jag lever lite på den här överoptimistiska energin nu från landningen med Boostern idag. Jag brukar vara ganska pessimistisk med flygningarna. Till exempel röstade jag på Ivars omröstning att de skulle inte ens försöka landa idag. Och de lyckades fan. Så ja, jag är på optimistisk energy just nu. Men nu börjar vi närma oss atmosfären här. Vi ser att Starship är stabil. Så det ser inte ut som Flight 3 när den åkte in som en jävla torktumlare i atmosfären. Utan det ser lite mer ut som Flight 4. Det är nice. Now, those speeds, the spacecraft moving through the atmosphere results in friction and creates a plasma field around the vehicle. Och kolla hur det speglar sig i Starship här. Vad blank den är. Man ser molnen i Starship. That blanket of plasma ends up distorting communication frequency. So it's not uncommon to experience brief blackouts in communication, but hopefully that's not the case today. And Kate, that's where Starlink has just kind of been just the unsung hero and the MVP of this test campaign. I mean, it's able to give us data, not just awesome video, but also data in real time as we're going through reentry. I mean, this is something that throughout the history of spaceflight just hasn't been possible. And this is an environment that is so unforgiving, so hard to model, so hard to understand. And for the first time ever, we're able to literally watch as it unfolds in real time, get that data in real time. And we're able to do that with Starlink. And it's great for us because we get to see something, we get to see the greatest light show on the planet or off the planet. But what it means for this program, we're able to learn tremendous amounts about our heat shield, our angle of attack, everything that we're doing as we're coming in through the atmosphere at hypersonic speeds. And it's, you can't just thank it enough. And also special shout out, you're going to see some additional flap camera views. We've got a really amazing team of avionics, cameras, electronics, software people who made all that possible. And so hopefully they're going to give us an even better show on the way in today as we're coming in at about 5 times the speed of sound. Yeah, those flaps, Dan, that you see there, that's what's helping. Starship is in a good attitude Saudi Arabia. Approaching the entry interface. And some good call-outs there, preparing for re-entry for Starship.
And again, that's what Dan was mentioning, those flaps on the vehicle. And if you've been watching us for the last few minutes, you could see that the flaps were rotating around and helping orient the vehicle as it prepares for the beginning of re-entry today. Yeah, exactly. Re-entry will be enabled by that heat shield that you see on the bottom half. That heat shield is made up of 18,000 hexagonal ceramic tiles, and they are designed to insulate the vehicle during atmospheric entry. At that point in time, temperatures can be as high as 26,000 degrees Fahrenheit or about 1,400 degrees Celsius. The design itself also permits for rapid reuse with no refurbishment between the flights. And fun fact that I think is just incredible in terms of scale, but the heat shield alone on the ship has a total mass of 10.5 tons, which is crazy because these things are really lightweight. They're made out of ceramic. We have a couple of them here. The one that I'm holding is used on flat surfaces as, let's see if we go that way, because as it's flat, the one that Jesse has is kind of more what you see there on the side. Yeah, exactly. And having these different shapes, the flat version and the curved version, allow us to cover a lot more of the surface area of the vehicle. Again, we need to protect every portion of it. So even those curved surfaces, and especially the hinge area, if you watched Flight 4, is really what we want to make sure that we protect. And yeah, these are very, very lightweight. But when you put 18,000 of them together, they add up to 10.5 tons, which is incredible. Now, we did mention earlier that the heat shield has been completely reworked. Starship has entered the atmosphere, remains on a nominal entry trajectory. We can start to see that plasma now starting to build up on the side. It's not quite full plasma yet, but we are starting to see that color indicate that the heat is building up on the heat shield. Yeah, this is such a cool sight to see because you really never really have gotten to see this live before Flight 4. Yeah. Flight 3 though. As Kate mentioned, it's getting a little more red, as you can see there on your screen. That means that heat is building up, but that's exactly what these heat shield tiles are there for, is to protect against this plasma and this really, really extreme heat that the vehicle is going to see for about the next 10 more minutes or so. Yeah, so the ship will attempt to light the 3 center Raptor engines. And those are the engines that can gimbal or maneuver or point. And they do that to help flip the ship until the engines point down. Det är lite så här läskigt för man vet inte när piken är liksom. Just nu ser det jättebra ut liksom. Ja, men den här värmeskölden tål ju plasma liksom. Men förra flygningen så var det så här ganska långt ner i atmosfären som det börjar brinna som fan. During re-entry, that was one of the main learning points from Flight 3 was hur avgör man om det går bra eller inte? Didn't work quite as well as we wanted it to. We learned that we needed some redundancies, so we added more roll control thrusters, and we'll see those in action as well today, as that was a Flight 3 learning that worked better on Flight 4 and still enabling that same design today. Yeah. Starship has passed through 85 kilometers altitude. Flaps now have control of the vehicle. Nice. Great call out, as Kate mentioned, the flaps. Kolla hur varmt det är precis under flappen där. Det är som ett vitt stråk precis under den. It looks so calm. Everything is relative, right? So relative to this camera on the ship, it looks so calm and smooth. But the vehicle is traveling extremely fast. You can see the speed on the bottom right-hand corner of your screen. Det ser väldigt behagligt ut. Det ser ut som man bara vill slicka plasma liksom. Or other humans to help out. So we also want rapid reusability. So we're doing propulsive landing instead of a more traditional means like parachutes. And so we will use the engines on this vehicle to help slow the vehicle down for a vertical landing. Yeah. Now, entry is going to basically happen in 5 phases. The first is low drag, that lasts for about 3 minutes. Next is high heating, and that beginning when heating increases above the heat rate breakup limit. That lasts for about 10 minutes. We then have high dynamic pressure. Starship will continue to slow down and experience increased aerodynamic loads during that phase, and that will happen before reaching Mach
1, about a minute after. Starship is approaching the peak heating phase of entry, remains on a nominal trajectory. Okay, so that was phase 2 that he just called out, that I was mentioning. After peak heating is that dynamic pressure. Jävlar har det lossna grejer från flappen. And that will last about a minute after leaving the hypersonic area. And then we go into Not subsonic. like this. And then, of course, landing burn. Wow, what an incredible view. The colors are so amazing, and the colors actually also tell you a little bit about the temperature that the vehicle is seeing as well. So I think that's pretty cool that we get this amazing live visual. Speaking of live visual, the flap, we have more views, more cameras on board Starship, as Dan mentioned a few minutes ago. We are hoping that all 4 flaps will stay more intact than they did last time. We did make some changes to the design in order to help enable Starship this. is now experiencing peak heating, remains on a nominal entry trajectory. Okay. Great news there that Starship is continuing along the path that we intended it to fly. You can keep track with how fast it's going and how high it is above Earth using the display that is there on the bottom right-hand side of your screen. Fan vad sjukt att vi fortfarande får bild från Starlink alltså. Det här är revolutionerande för rymdstreaming alltså. Flight 4 really come into action is, as you guys kind of talked about, so what's called the static arrow. Those are kind of the poke out points on the flaps. Those get exposed to some pretty extreme heat environments, and so we added some additional, basically made it a lot more robust for the thermal protection there. And we learned not just from visuals and stuff like that. We had those missing tile tests on Flight 4 where we intentionally left some out, kept in some backup layers. They're called ablatives, which means they just gradually melt away to help dissipate the heat. And we've got an entire layer of ablative underneath the tiles on this Starship today. So even if you get a gap in a tile or a tile is broken, anything like that, we've got essentially backup options. And what we're really trying to do today is do an on-target landing. As we lost the flaps, you lose a lot of your control, and so we didn't land right on target last flight. This time we're trying to really nail the target within just tens of meters, and that'll just be a really huge step on feeling like we're closer to bringing a ship back. Det är imponerande. Obviously, there's a lot of work before we get there, but tens of meters när man kommer från omloppsbana. We're gonna start looking real soon at when we can catch a ship. Och så lite Twitch-spam på det. Tack så mycket, Tragic Parson. So the view on your left is as a helicopter passes by Dan, bound at Starbase. The view on your left is a camera that's positioned near the nose of the ship, looking basically down toward the flap. The view on the right is looking perpendicular to the flap. So we're looking basically bird's eye view onto the flap on the left-hand side, and then a worm's eye view from the side with that view on the right. Yeah, sorry about that. Jag vill tro alltså, jag vill tro. He might be coming back. Några meter, det låter väldigt akkurat. Det känns som att alltså även inom en kilometer så är det fine liksom. Men, och jävlar, nu skakar det här. In fact, that view on the left. Starship is now halfway through the peak heating phase of entry, remains on a good trajectory. Halfway through peak heating. So great news there, hearing that we're about halfway through. Jag trodde peak heating var en punkt, inte ett intervall. Earlier this lasts roughly 10-ish minutes. And we did hear earlier that the flaps have control of the vehicle, so also good news there. You know, it is incredible that we've basically had views the entire time. Right, yeah. Although to Starlink. My memory did black out a little bit after booster catch, so I think we had views. But, you know, all through the coast phase, we had some beautiful views of planet Earth.
behind the ship as it was in its orbit. Yeah, and I also do want to point out on your right-hand screen, we've got a more encompassed view of the flap. As we watched in Flight 4, the hinge area was the area where we got a little bit of that burn through. This view, this new camera view on the ship will help us be able to visually see more of what's happening in that area. And again, we have improved our heating tiles, and so hopefully we've protected the hinge a lot better this time. Landing chill has started. But again, these views are additional to the data that we get on these flight tests that help enable us kind of put the data that we get in the computer to the visuals that we see and try and align those and use that for Starship där, man ser ju en spegel uppåt. Så vad vi ser, alla de här färgerna vi ser här, det är ju faktiskt hur plasman ser ut uppåt. Det är lite sjukt att tänka på. Liquid oxygen through the hardware, through the Raptor engine, specifically the turbo pumps, to help ensure that the hardware is at the right temperature before we give a full push, a full flow of propellant at engine startup. So all of that to say, we are getting closer to the landing burn. We definitely are. And again, if you look at the bottom right hand of your screen, you can see the altitude that the ship is, and it has been slowly making its way closer and closer to Earth. We're currently at about 63 kilometers from planet Earth, and you'll see that number. Ja, man ser hur det äter på flapsen alltså. Det var hela tiden gnistor. Men det ser bättre ut än sist vi gör det här. Jag vet inte hur djupt in vi är i entry nu, men det känns ju bra. We execute the landing, the ignition for the landing burn, starting with the landing flip. So we're making a controlled reentry. This is one of the primary objectives for än så länge ser man ju ingenting som hintar om en läcka genom gångjärnen liksom. Utan det ser ut som att gångjärnen håller sig ganska täta liksom. Det är gött. And then as we start to really get lower, we're going to start seeing the atmosphere's effects start to take place. Tjena Spex, välkommen till SpaceX. We'll be dropping our speed down nu jävlar. Closer to the speed of sound. Kommer du in nu? Du har missat riktigt sjuka scener alltså. We were able to do a landing burn on Flight 4, which kind of caught all of us off guard. It was pretty incredible after. Du har redan fångat världens största raket, det är lugnt. And we're going to try and do another one on this flight today. We tweaked it a little bit, so we're going to try and splash down at a little bit of a gentler angle this time instead of just kind of hit the water and fall over. And the goal with that is try and keep the ship intact. And then if we're able to then get some additional video of it, again, that's just more data. And everything we can see, everything we can get extra, like a couple extra seconds or minutes of data coming from the ship after Starship has splashdown. passed through the peak heating phase of flight, approaching maximum entry dynamic pressure. Maximum entry dynamic pressure alltså. Peak heating coming up is basically max. Kolla nu är det red alltså. Det är bara orangea färger alltså. Och vi börjar komma ganska djupt i atmosfären. Så man ser hur snabbt den bromsar in alltså. Feeling the most pressure, but hopefully we're going to start feeling a little bit less heat now. Looks like we got more views of each of the flaps on the ship as it's making its way back down to Earth. And we did pass through peak heating and still got really good views throughout that whole period. Typically during the highest heat on the vehicle, we tend to build up a lot of plasma, and that's typically when we would lose, connection. Och kolla, nu glöder det i gångjärnen alltså. Värmesköldarna är liksom red hot där just i starten av vingen. We'll start hearing a couple more milestones in about 4 minutes or so when we start getting down to like the transonic, the subsonic, when we're starting to move closer to and beneath the speed of sound. And I mean, we're getting live views, we're getting live data. We've got a couple additional tests on this one today where we left off some missing tiles again to
to test some additional backup layers. We also have, I don't know if we can still quite see them in this view, but you may have noticed we had some kind of silvery looking tiles on Starship as well. And those were pretty much standard tiles, but they were wrapped in aluminum. And it was a pretty simplistic, straightforward one where aluminum starts to melt at ja, nu börjar det läcka igenom där. Ser ni på den översta av de tre små där? Kom igen. Håll i, håll i. We know what our steel is going to be exposed to, but yeah, 59 minutes since launch should be coming up on transonic and everything just about 3 minutes. Now the views here, I still we believe. have coverage I still of believe. all 4 flaps. We can see, so for those that perhaps didn't catch a glimpse of the vehicle before liftoff, there are 2 flaps at the forward end and 2 flaps at the aft end. The larger jag tror det är en camera främre view that is vinge. there Jag tror vi on the ser right-hand side of your screen, that is a view fram, of one of bak, the bak, aft end basically. or the bottom end flaps. We can start to see Det var en some främre heat buildup vinge som and tog peeking stryk through förra on gången one of the också. flaps there in the top left-hand corner of your screen. Jävlar, nu smälter det stål här alltså. Once again, Starship now at T+1 hour and Och 9 seconds kolla på den stora skärmen nu också. Alla värmesköldar glöder. Det bara glöder som fan. Kilometers above the surface of the Earth, now 44. We are targeting a soft Kom igen, håll ut, håll in ut. the Indian Ocean. Snart är du nere på 0 kilometer i timmen. Northwest-ish of Australia. And we are det här går nog. Jag tror det går alltså. Det är inte mycket av värmeskölden kvar. Den är inte rapidly reusable ännu. Men den håller i. Den håller i. So that is great news there. Like Dan said earlier, this is basically Max Q Part 2. So this is the greatest amount of lite gnistor har den tålt förut. loads that the vehicle will experience during its flight. It's coming back through the så länge gångjärnen och motorerna funkar så är jag nöjd alltså. Space where there was no friction, we can obviously see heat as a evidence of that friction buildup. The atmosphere is actually helping to slow the vehicle down. If you're watching the telemetry in the bottom right-hand corner of your screen, plasman börjar dö ut. Kolla. Accelerating rapidly. Ja, en applåd på det alltså. Nu. Men det ser inte ut som att det är dag i alla fall. Vi får nog uppleva en nattlandning här. Men kamerorna ser ju mycket bättre ut den här gången än sist. One of the main objectives for the ship today is to demonstrate controlled reentry during this phase of flight, this reentry phase. Det är lite grynigt just nu, men det är ju för att det är mörkt, inte för att kameran är sotig. Så när motorerna tänder så kommer vi nog få bra exponerade bilder, tänker jag. Very close to touching down for splashdown. We'll do that flip maneuver, ignite those engines, slow the vehicle down immediately, and then hopefully have what we call a soft splashdown in the water. It's probably going to feel a little bit harder on the top of the surface of the water, but it'll look pretty gentle. And like we said earlier, we hope to have some more views, even of that phase of the flight. So fingers crossed that we can bring those to you. We are hoping to splash down softer than we did last time on Flight 4. Right now, Starship continuing to make its descent back to planet Earth. Starship Mark II remains on a good trajectory. All right, great news there. That tells us that the vehicle is traveling twice twice the speed of sound. Inga problem för den flappen. That we'll hear is that it is, traveling about the speed of sound. And then 2 mil kvar att falla. Det är lugnt, det är lugnt. It is transonic, and then we will hear another call out saying that it is subsonic. Hädanefter ser vi ungefär vad vi såg på SN8 till 15. Det är samma drill fast i natten och utan en landningsplattform. We say transonic because certain parts of the vehicle, like the flap that you see on your screen, might be experiencing airflow faster than the speed of sound. While other parts of the ship may be experiencing airflow. Starship is in the subsonic belly flop.
Subsonic belly flop. That's what I like to hear. Traveling slower than the speed of sound, so subsonic. The crowd here at Mission Control Hawthorne also getting excited, just like us. We're awaiting a water landing. We are going to reignite the 3 engines to perform that flip maneuver, and we're basically about a minute and a half, away from the landing flip. Yeah, the crowd's getting excited here as we get closer and closer to splashdown. Again, just about a minute away from the expected splashdown, so we should see a lot happening coming up here shortly. We're currently having a view of one of the flaps, and it is a little bit dark on your screen, but hopefully we'll get some good views of the ship as it makes that flip maneuver and touchdown for splashdown. Yeah, yeah, guys, we saw that speed drop like a rock. So we're doing a belly flip right now, or a belly flop right now. That's what's kind of, if you saw the high altitude campaign. Kom igen. That's the unique thing about how 5 kilometer. Back. So det är en vanlig promenad. Det är en vanlig promenad kvar. We're essentially at terminal velocity. Starship is at 5 kilometers altitude, remains on target. 5 to go, coming up soon, landing burn. Two kilometers away. Starship is on target, approaching landing burn startup. So keep an eye on the bottom right-hand side of your screen as well. That will be the indicator when the Raptor engines ignite, if we are unable to see that illumination ourselves. Kom igen! Kom igen! Of that landing burn. Ja! Ja! Just behind the ship. Kilometer i timmen! Starship has landed. An incredible view. I think it is safe to say. Ja! Just det! Touchdown! Groundkameror! Ja! Det är det! Det är vad jag pratar om! En fucking båt det där! Landing just about on target. Jajamän! That was amazing, and we were not intending to recover any of the ship's hardware, so that was the best ending that we could have hoped for. Man, I don't think we're going to be able to get a ton of extra video of the heat shield, but we hit the target. We hit the target. Yeah. I mean, wow. We hit the target because we had these buoys placed in a pretty specific spot, so no. Wow. What a day. I feel like that's what I get to say. What a day. I mean, everything started off today with that launch. We were able Jävlar vilket bra uppdrag. Towards the end of our Jävlar vilket bra test. 7:25 a.m. Central Time. 33 out of 33 Raptors in the way uphill. Successful hot stage. Booster came back. Simon, we watched it come down right behind us. Ja, men det där var en lyckad landning. Vad fan. And that broke my brain for a while. I'm really happy we had coast for a bit, but that's first ever booster catch, major step on the way to rapid reusability, and ship just gave us one heck of a show, making it through a controlled re-entry this time, flaps intact, made it down to the water. Hey, Starships were meant to fly. Jag ska svara på dina frågor också sen, Ville. Men jag vill kolla klart lite bara på den här. Over to you guys. Det är stora frågor du ställer. They were meant to fly and they were also meant to be caught by Mechazilla. Yeah. It's been such an incredible day today. Congratulations to our teammates and to everyone who supported the Starship program. And thank you to all of our future customers for your support.
And we'll also like to thank the people of Cameron County, Texas, as well as the Coast Guard, the Federal Aviation Administration, the government of Mexico, and the Australian Space Agency. Now be sure to follow SpaceX on X for more updates on today's test flight and, of course, for future Starship news. Today was amazing, but the SpaceX action isn't over yet. Soon, Falcon Heavy will launch NASA's Europa Clipper, and we're also going to be returning Dragon back to Earth with NASA's Crew 8 astronauts. So congratulations again to the SpaceX team. What an amazing launch and an even cooler catch. Thank you for watching, but we're going to leave you with an awesome recap of what has been the most epic day. Ja, så här kan du få svar på din första fråga i alla fall. De lyckades landa den här boostern. Det där, ja, kolla vilken kamera vi... Det här, alltså, förstår ni ens vad ni kollar på? Jag bara kollar på de här videorna och bara fattar inte vad det är för vyer. Vad är det för något som kommer därifrån? Är det boostern? Vad är det för något? Det ser så jävla knepigt ut. Kolla det här. Det är en skyskrapa som bara kommer från ovan. En skänk från ovan. Och sen bara tornet kramar om den. Tack för att du finns, säger tornet. Och så lite moonwalking från Mexikanska. Ja, väst. Och så lite mer moonwalking från Mexikanska. Ja. Jesus Christ. Vet ni vad? Har ni fått nog av rymd... 4 miljoner tittare. Ja, så även om Simons kritik mot Twitters uppskattning här stämmer korrekt, så är det ju kanske 3 miljoner tittare i värsta fall. Och det är jävligt coolt. Gubbar, har ni fått nog? För jag kan erbjuda mer. Nu så ska Blue Origin flyga. När som helst nu. Nej, okej, så Villepille, varför bryr jag mig så mycket om hur det går? Jo, för Starship då, det här flygsystemet vi kollar på, det är en ny raket som håller på att utvecklas av SpaceX. Och om den börjar funka som den ska. Visionen för det här systemet är liksom att du ska kunna göra mycket billigare, mycket miljövänligare och mycket oftare flygningar till rymden. Genom fullt återanvändningsbara raketer. Och det är ett väldigt svårt... Alltså, nu har vi haft raketer i typ 70 år eller något sånt där. När flög de första. Något sånt där liksom. Och det har alltid varit att du skickar upp en raket och så är den klar. Den gör inte mer liksom. Men i och med SpaceX nya endeavors här, inte bara SpaceX, det är fler som håller på med detta. Till exempel Blue Origin. Men så det senaste inom rymdteknik är typ att nu utvecklar vi raketer som ska kunna återanvändas. Då blir de mycket billigare och kan flyga oftare. Och om det går att få Starship att vara fullt återanvändningsbar, det vill säga att man återanvänder både boostersteget och andra steget, vilket vi ser de är på god väg till, så kommer vi kunna liksom så här, ganska enkelt få upp, eller ganska enkelt, men så här, när vi har återanvändningsbara raketer så kan vi få till en mycket rimligare bas på månen. Vi kommer kunna få till i slutändan en stad på Mars.
för en bråkdel av priset det skulle kosta nu. Alltså vi pratar kanske en 100-del av priset det skulle kosta nu. Så väldigt bra. Så. Jag är taggad på den här framtiden liksom. Och det stora här, alltså om vi ska ta det riktigt stora med rymdindustrin, då är det liksom att om vi får en självförsörjande stad på Mars, det vill säga en stad på Mars som producerar allt de behöver för att överleva själva och inte behöver kontakt med jorden för att överleva, så försäkrar det människors överlevnad något enormt. Så även om någonting skulle gå åt helvete på Mars eller på jorden, så kommer mänskligheten och medvetenhet överleva. Så det gör egentligen, även om det såklart vore en stor tragedi med ett kärnvapenkrig eller ett meteornedslag som dinosaurien hade. Det hade ju varit en enorm tragedi med många miljarder förlorade liv. Så är det inte slutet för mänskligheten. Och det är det stora intressanta här, att få en backup av mänskligheten. Jag säger inte att vi ska fly jorden till Mars. Det är många som missuppfattar detta. Va? Att vi vill till Mars för att jorden är kass. Nej, jorden är det är mycket större chans att jorden överlever än Marsbasen överlever. Right? Vi har en atmosfär man kan andas till att börja med. Vi har mer yta, en gravitation som är mer anpassad efter vår biologi. Det är klart att jorden kommer att ha större chans att överleva än Mars. Men det ger oss en backup. Och det är det som är det värdefulla här. Va? Vi ska inte kasta bort jorden för att vi har Mars. Det är inte som att nu har vi en bas på Mars, då kan vi skita i jorden. Absolut inte. Men det är väldigt nice att ha 2 stycken punkter i rymden där människor finns. Så det är väl det stora filosofiska målet här. Men än så länge så är det mest bara kul att följa, kul att se om det går bra. Det är också så här, jag som ingenjör, jag kan inte visa på papper att jag är ingenjör ännu, men jag är väldigt nära en ingenjörsexamen. Och jag har ju detta ingenjörsblodet pumpande genom mig. För mig är det så inspirerande att bara se ingenjörskonst. Alltså, det är liksom coolt att se när väldigt avancerad teknik funkar som den ska. Jag kan bli exalterad över Starship, men också över att vi kan sitta och streama, prata så här. Det är också jävligt coolt, right? Men det ser man typ varje dag. Det är alltid någon som streamar liksom, och internet funkar och levererar chattmeddelanden och videofeed och så här. Det är också väldigt imponerande, men man ser det varje dag. Uppskjutningar av den här karaktären ser man inte varje dag. Därför är det mer exalterande. Men jag ska gå och pissa, hade jag tänkt mig. Jag vet inte om ni vill se detta. Det här kommer kännas som en sån jävla tråkig grej efter SpaceX liksom. Och det verkar ju inte som att de vad händer? De är sena liksom. En kvart sena snart. Men jag går och pissar. Det kanske bara är att avsluta streamen efter det. Men vi får se. Grattis till SpaceX. Fy fan vad coolt. Helvete. Det är precis som det bästa skolan här. De klarade nog 100% av vad de hade hoppats på. Och det har inte hänt tidigare.
Ja, det verkar ju inte riktigt som att Jeff Bezos tänker starta den här streamen. Jeff Ho. Så det kanske är dags att bara säga att det har varit en sjuk jävla run för SpaceX. De fortsätter leverera helt knäppa grejer. Jag trodde när jag såg SN8 och SN15 att jag såg det sjukaste vi skulle se på väldigt länge. Men nej, de fortsätter erbjuda mer och mer sjuka ingenjörskonster. Vad vi såg idag var liksom for all intents and purposes magi. Det finns en bra video av Exerbia. Jag ska ta fram den. Den här videon 10,000 years of the scientific method, eller 10,000 more years of the scientific method. Den liksom, det är en väldigt bra video, jag rekommenderar alla att se den. Men det som den slutar i är ungefär att det finns magi och det finns trollkarlar. De kallas vetenskapsmän och ingenjörer. Och det är något väldigt fint i det. Det är liksom magi. Har ni tänkt på att liksom magi i alla de här filmerna liksom, där man har trollkarlar, det kräver mycket studerande. Man måste lära sig mycket för att kunna kasta rätt formler. Eller göra rätt spells liksom. Det är ungefär som ingenjörskap. Man måste först lära sig en massa matematik och så här lära sig hur universum är uppbyggt. Sen kan man göra de här sjuka magiska formlerna som att landa en raket på uppskjutningstornet. Men ja, jag ska inte hålla kvar er för länge här. Jag blir bara glad att få leva just nu. När vi har så vacker ingenjörskonst att följa. Men ja, om ni gillar den här videon så kan ni prenumerera för mera. Eller om man är på Twitch, följ för mera. Jag ber inte er om att prenumerera på Twitch. Men kollar ni på YouTube så kan ni prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt, eller stream. Som förmodligen blir ikväll, va? Vi får se lite hur det blir med det. Men ja, vad jag nu ska göra. Hej då!